Gude. Gude. Ja, det var skodajligt. Det var så skodajligt, gude. Så, välkomna till avsnitt 16. Mm. Det är ju vi som är på den Garnkärvik och vi kommer till er från södra Sverige, nämligen bestämt Lund. Mm. Mm. Det är jag som är Susie och det här är Helena. Mm. Och vi har ju väldigt, väldigt långa stickvanor. Ja. Väldigt långa. Tror det är sedan 80-talet har vi kommit på. Ja, precis. Ända sedan 80-talet. Ja. Ja, vi fuskar ju redan på 70-talet. Ja, fast du var ju lite då. Men vi börjar ju faktiskt lite lätt när vi gick i skolan. Och ja, precis. Men det där berättade vi ju mer om i avsnitt 1. Ja, det gjorde vi ju. Mm. Men i vilket fall som helst så är vi riktiga sticknördar. Mm. Mm. Och det är vi rätt så stolta av nöjda. Ja, det är ju faktiskt. Ja. Mm. Det är till och med så att vi har nicknames i stickvärlden ju. Ja, vi har ju det. Susie Nitz. Garn för dem. Mm. Mm, där är vi. Det är vi. Vet ni, vi börjar så här fint med en hälsning så här, god dag. Och vad säger vi det igen? Jo, det gör vi i Danmark. För nu ska vi ut på resa igen. Ni kanske förstod det, att vi var i Danmark med tanke på det här och det här. Ja, det är ju faktiskt så att vi går till Danmark idag. Och jag har ganska mycket att stå i. Och vi behöver prata fort eller alltså vi kanske inte ska vi prata kanske så. Inte ska prata så fort fast ja det blir som det blir. Det blir som det blir. Ja. Och visst danska är ju jättelätt för oss. Det kanske ja, det är så danska som man pratar i Storköpenhamn. Ja. Ja. Den är ganska lätt för oss. Mm. Men oavsett så ska vi försöka göra oss förstådda. För vi ska utomlands idag. Mm, ska vi. När man bestämt, vi ska faktiskt till Köpenhamn. Ja, det ska vi. Fast alltså Danmark och Köpenhamn, alltså det är så mycket mer än bara Danmark och Köpenhamn. Det är ju Ströget och det i Köpenhamn. Ja, precis. Det är liksom, det är så mycket, mycket mer och det är Tivoli och vi har ju Köpenhamn närmare än Stockholm ju. Alltså det är ju vår närmsta huvudstad vi har. Ja, det får man ju säga. Ja, det är ju den stan vi känner som vår huvudstad nästan. Ja, men alltså, många gånger vi har varit i Köpenhamn under årets lopp, vi har varit där betydligt mer än vad vi har varit i Stockholm. Ja, men det är inte konstigt. Nej. Vi är ju bara en liten skuttivaj dit. En liten skuttivaj där. Ja, precis. För att det är ju bara 40 minuter med tåget. Ja. Och kör man bil så tror jag det skulle kunna dra ner det lite till. Mm. Mm. Alltså, ja, det, alltså, jag tror att det tar för oss... För till Storköpenhamn med bil tar det 25 minuter. Mm. Ja, men det är ju väldigt mycket som lockar med Köpenhamn. Det är ju det är otroligt rikt liv och otroligt stort utbud och trevliga miljöer. Och... Alltså de har både barliv och alltså bar och restaurang. Och vi ska inte prata om fikalivet i Danmark. Ja, visst. Alltså... Och eftersom det då är en storstad så är det väldigt, väldigt, väldigt mycket olika. Man kunde gå på musikfestivaler och man kunde se och stora arenor och musikarenor. Och jag har varit jättemycket på konserter. Ja, visst har man varit det. Och Tivoli har ju Danmark. Eller har ju konserter. Ja, det har de ju. Eller hade. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Men de har också ganska mycket design, alltså Danmark överlag är ju känd för design och pratar vi ju inte bara Köpenhamn. Nej. Så är Danmark generellt känd för en ganska nordisk design. Alltså det finns ju en del roliga fakta med Danmark och vi har ju försökt liksom skapa oss lite tankar att gå utanför det vi naturligt tycker om Danmark. För att vi tycker... Men alltså, vi tycker ju mycket om Danmark överlag. Jag älskar språket. Jag funderar faktiskt på gymnasiet. Om jag ska välja språk. Jag vill lära mig danska. Men det blev ju inte så. För det hade det utbudet fanns. Men det fick ju våra barn när de kunde ju välja ett tredje språk som danska. Det kunde faktiskt inte mina. Men det kom ju nog med att det inte är lite yngre. Ja, nej, det. Men... Alltså vet ni, Danmark, det är egentligen en enda stor skärgård som består av hundratals öar. Och vissa är inte ens bebodda. Det finns alltså mils vida stränder i Danmark. Och oavsett var du bor i Danmark så har du max en timme till vattnet. Alltså det är hur coolt som helst. Och tittar vi på, det är ju ganska stora...
vad heter det, alltså olikheter i Danmark och det är tvära kast. Alltså du har alltid från det pulsade stadslivet med modelejon, men du har ju också det välkända, etablerade, alltså kulturlivet. Men vad du framförallt, du har slott. Ja. Och kungliga slottet, Humbaba. Men vad vi också har är ju den alternativa stilen, som är Christiania. Precis. Och det där är ju rätt så kilt faktiskt. Jag har ju varit där och kollat in deras förskolor i Christiania. Och det de har, de har ju sitt eget, alltså de har ju en egen, det är som en egen liten... Ja men det är precis det, för att det är just det här att inte samhället ska styra utan att man kan vara en del av samhället bara. Ja, och Christiania är ju både ifrågasatt men också hyllat på många sätt. Så att det finns ju olikheter i Danmark. Sen har du ju fina, alltså enorma badstränder runt hela Danmark. Ja, jag kommer tänka på det just nu, det här med ljuset som många konstnärer efter just. Skagen. Precis. Skagenljuset. Ja. Skagenljuset, ja. Och, men om man tittar på Danmark så bor cirka 5,8 miljoner människor i Danmark. Och de har en yta utav 43 000 kilometer. Och den största sjö, för ni förstår, när man är så nära havet så är det inte många sjöar, heter Aresö någonting. Danmark har en nationaldag som är den 5 juni och det är ju en konstitutionell monarki. Så de har ju sitt lilla slott. Och jag tycker det är så här med kungafamiljen där. Vi handlar ju danska kronor i Danmark och det officiella språket är danska, men också färöiska, grönländska och tyska är faktiskt också erkänt som ett regionalt språk. Jag menar liksom lite längre ner då, där vid gränsen. Ja, ja men precis. Och sen har du min nationalsång, om vi får säga om vi kan klippa in en bit av den där. Men det som är det roliga tycker jag är språket. Ja. Alltså, vi har ju... Man tänker ju att ja, men vi har översätt och lätt och så. Men det, jag tänkte så här, Susie, jag ska testa dig lite på danska. Om jag säger, ta det nu lugnt, Susie. Vad säger du då? Ta det roligt. Ta det roligt, ja. Och roligt på svenska, det är något helt annat än att ta det lugnt. Yeah. Men om jag säger på svenska, kan vi bjuda frukost? Kan du bjuda mig på morgonmöl? Morgonmöl! Alltså är det inte gulligt? Jag älskar det. Eller så säger jag så här, men vi ses på lunch. Vi ses till frukost. Vi ses till frukost. Ja. Eller så säger vi bara helt enkelt, nej men ska vi inte ta och träffas på middag? Nej. På aftonsmöl. Aftonsmöl. Så det kan ju bli lite så här små förvirringar. Ja. Frukost, det är på morgonen. Nej, det är på lunchen. Det är på lunchen. Men något vi aldrig tänker på. Vi alla känner väl till att man ska ta sig en lille vän. En lille vän. En lille vän. Och det gör man ju i Danmark. Men vi gör det ju hemma hos i Sverige. Men det som är så himla kul. På något vis så har man alltid känt sig på något, jag har alltid känt mig lite friare i Danmark på något vis. Alltså det är på ett annat sätt. Men det finns en undersökning som har visat hur mycket det stämmer, vet jag ju inte. Alltså oavsett hur man mäter lycka så hamnar Danmark i topp som världens lyckligaste folk. Jaha, alltså, intressant. Och vi är så nära dem. Sicken lycka! Sen tänkte jag lite på det, för att man tänker ju att Danmark är ett väldigt platt land. Det kan man precis säga. Som Skåne, ja, platt land, ju. Ja. Men det är så här att det finns faktiskt rätt så höga höjder där också. Mm. Och då är det bland annat ett område eller ett berg som heter Möllehöj. Mm. Som är alltså 170 meter. Är det högt? Nej men alltså... Nej, men, det är deras högsta. Ja men det är deras högsta, men med tanke på att man tror att det är... Helt platt, ja. Så är det ju rätt så högt ändå. Och där, ja, så det är rätt intressant också. Alltså, det som är lite kul, ni ser Dannebrogen heter ju Danmarks flagga. Världens äldsta stadsflagga.
Och som fortfarande används då av en enskild nation. Mm. Och jag tycker det är lite, alltså den är fin på något vis. Alltså. Jag känner mig hemma med den. Mm. Ja, det är ju kanske bara för att den skånska är rätt så nära. Alltså det är bara, byter vi ju bara till det gula istället för det vita. Så är så det är säkert därför vi känner oss väldigt hemma med den. Sen är ju Danmark ett väldigt, väldigt frispråkigt land. Mm. Där det liksom är okej att tycka och tänka och det är liksom, det är helt okej att. Alltså i hela samhället är liksom uppbyggt. Alltså jag tycker att man är bra därför att man är rädd. Man är inte rädd för att ta diskussioner, man är inte rädd för att säga vad man tycker. Nej, det tycker jag kan vara bra för att alla har rätt att tycka någonting. Och det är ingen som ska vara sur för att den ena inte tycker samma som den andra. Alltså om jag tittar i affärsvärlden, jag har ju ändå jobbat i två danska organisationer. Så tycker jag det är en ganska hierarkisk, hierarkisk affärskultur. Ja, det har jag också. Så att, även om man är frispråkig så är det inom vissa gränser, i, såklart. Och det beror också på vem man är som är. Ja, ja, precis. Mm. Så är det. Sen har vi ju Grönland som ju också är en del av det danska kungariket då. Det är en gigantisk ö och det är, om man räknar in Grönlands yta till Danmarks yta så blir det ett oerhört stort land. Och det blir alltså en av världens största länder om man räknar in Grönland. Och det är rätt kul att tänka att vi bor bara nästgårds. Vi tar tåget från Lund till mitt i Köpenhamn. Så är vi en av världens största länder. Alltså på ytan. På ytan. Ja, precis. Helt riktigt. Och då när man tänker också just där i Köpenhamn, då tänker man alltid på att det ska vara så smutsigt i kanalen. För det är väldigt mycket kanaler i Köpenhamn. Väldigt, väldigt mycket. Och där kan man ju gå på utflykter så man liksom, man får åka båt runt och tuffa. Det har du gjort. Har gjort flera gånger. Mm. Super, super mysigt. Och ja, väldigt gemütligt är det. Men, och den här, man tänker ju alltid att alla hamnar är så smutsiga. Men alltså den är verkligen ren. Mm. Och den är tydligen så ren. Ja, så att där går och sen är den ren. Ja, men alltså det gör ju. Men det ser ju väldigt rent ut också. Mm. Mm. Men det är väl sen alla båtar slutar gå så när. Ja, men så är det. Alltså, ja, nu ska jag, när vi var i Danmark nu, så ser jag. Och vi hade pinnat ju på, för vi hade ju en hel del att göra när vi var i Köpenhamn. Och så jag bara rakt över övergångsstället och sa Susie, stanna, man får inte gå! Man får inte gå mot röd gubbe i Danmark! Vadå? Skärt, det är inga bilar, säger hon. Alltså här är Danmark väldigt, väldigt speciellt. Om man jämför med Sverige. Du går icke mot röd gubbe. Därför då får du böter. Och till skillnad från Sverige så är det ett ganska högt bötesbelopp. Alltså det är 1000 danska kronor. Alltså nästan 1500 kronor om du går mot röd gubbe. Mm. Och det är en och annan turist som har fått de böterna, kan jag berätta. För att man har inte vetat om det. Polisen är benhård, bara det är böter på dig. Så jag försökte säga till henne, alltså, man får faktiskt inte, så jag. Och jag är ju inte den som är så jättemed regler, men det visste jag åtminstone. Susie bara, Och när vi började undersöka fakta om Danmark så kom detta upp och sa, Och nu när du säger det, vi har diskuterat det fram och tillbaka, så alltså, långt in så finns det ju, jag vet detta. Men liksom, det är väl det här, man känner sig liksom som att, när jag åkte tåget så är det ungefär som jag åkte tåget till Göteborg eller någonting, det är som hemma ju. Ja. Ja. Men ja, det är märkligt. Så att, men det är, men jag tycker det är respekt för det alltså. Absolut. Det får man respektera. Men det är ju rödgubbigt liksom. Ja, men du, det här med de här danska orden. Mm. Det finns ju ett ord till som är rätt så trevligt. Något man gör liksom, att man sitter och hygger sig. Hygge. Det är liksom mer att allt, det är liksom, det är mysigt och man. Alltså det är ett väldigt, väldigt unikt ord i danska språket som heter hygge. Yeah. Man hygger sig. Man hygger sig, ja. Kanske då man sitter och kanske myser med någon. Men alltså att man har det gemytligt. Avslappnat, ja. Precis, ja. Och det är precis som våran lagom. Mm. Det kan man inte heller riktigt översätta. Det finns inte riktigt här. Nej. Men hygge i Danmark, och det brukar vi ibland säga, nej men ska vi inte åka över och ha lite hygge? Och det betyder att vi åker till Köpenhamn. Ja, precis. Och det där tror jag är vida känt, att man hygger sig om man tar en lille in och
allt vad man nu gör. Ja, precis. Men jag pratar ju om det här om att det bara är en timme, alltså man bor max en timme från havet, och det betyder att man bor max 5,2 kilometer från havet. Så att man är aldrig långt därifrån. Och det som är lite intressant är att de har ju sina broar också, va? Mm. Som tar dig ut i Europa. Liksom. De är ju egentligen, om man tittar traditionellt, så via Öresundsbron, som ju är bron mellan Malmö och Köpenhamn, kan man säga, binder ju svenskarna till Europa på ett oerhört enkelt sätt. Och sen har vi Stora Bältbron. Mm. Och Stora Bältbron, den går ju från Fyn till Själland. Och Lilla Bältbron, som egentligen faktiskt är två broar. Jaha. För att först byggdes det en Lilla Bältbron. Och sen så ändrar man om och gjorde en ny. Så det finns egentligen två. Ja, finns och den tar ju, nu ska vi säga här, vad är den? Den tar från Starby till Gillans Fredrika, va? Ja, det kanske det är. Alltså jag blir lite förvirrad alltid när man åker den vägen. Ja, men så är det. Jag vet knappt vart jag är, och är jag på båten, är jag på... man blir helt förvirrad. Det som jag tycker är intressant liksom, är ju att Danmark med sina alla broar tar oss rakt ner i Europa på ett oerhört trevligt sätt. Yeah. Liksom att man kan färdas, ta en fika, stanna och ändå så kan man liksom färdas i ett år utan att behöva flyga eller behöva åka båt. Förr gjorde vi det, man turade mycket. Ja, det gjorde vi ju. Ja, det gjorde vi jättemycket. I Dragör. Ja, i Dragör, ja. Limhamn, Dragör. Ja. Och man åkte ju Helsingborg, Helsingör. Och det gjorde jag ju jag som barn. Ja. Men det gör man ju fortfarande. Ja, det kan vi fortfarande göra. Och Helsingör är en väldigt trevlig stad som vi ska komma tillbaka till. Men, men det är en väldigt, väldigt trevlig stad. Då åker man ju, tur man ju Helsingborg. Och det tar så här 25 minuter. Jag tror så länge sedan gjorde det. Men bron, alltså Lilla Bältsbron, är ju till och med uppresort i motorväg. Liksom. Så att, det är verkligen raka vägen ner till Europa med öppna spel. Det är fan trevligt, alltså, jag måste säga det. Därför att vi är inte långt från världen liksom, när vi bor här nere. Nej, och jag kan förstå att det finns något exotiskt hos de som tar, jag vet mina gamla arbetskamrater i Stockholm sa, tog en weekend i Köpenhamn. Alltså så mysigt. Mm. Och jag bara, Ja, liksom. Men det är ju för att vi har varit där så himla mycket. Vi har ju verkligen varit där mycket. Ja, visst har vi gjort det. Jag kommer ihåg när man var barn så skulle man också åka över. Då var ju svenska kronan så bra mot den danska. Ja, just det. Så jag menar, det var ju dit man åkte när man skulle handla kläder och så här. Men även när man var ännu yngre så åkte man ju dit för att handla leksaker. Och vad har vi för leksaker som är dansk? Ja, där har vi Lego! Just det, Lego är dansk. Och det är ju både bli Duplo och Lego och de här Conny Kongs och allt vad de heter. Vi kan. Men vi har så stor. Men Lego är ju dansk. Ja, precis. Och vi har ju fått Legoland, och där tror jag att många kanske varit med sina barn. Ja, Bombomland och Legoland. Ja, de är två olika, men de är oerhört trevliga att åka dit med sina små barn. Och vi har ju haft så roligt, alltså jag måste berätta, när vi var på Legoland med våra barn så kan man ju ta körkort på Legoland. De har lite snitslarbana. Där och det är med riktiga bilar och vägmärken, och man får lära sig att köra, och mina barn var de koncentrerade. Sen var det en liten dansk kille som icke skötte sig. Han var kuta och körde förbi, och då kommer min nyss och sa, jag vill inte vara med din huligan på barn. Det var en huligan på barn. Men de fick sina små Lego-körkort. Så det är ju roligt. Ja, det är det verkligen. Sen bonbon är ju en annan sak, men det, Danmark är ju väldigt känt, och jag tror att det är ganska naturligt att man tar sig över. Men vem är det som hälsar oss välkommen till Danmark? Det är en lilla havfrun. Havfrun. Den här lilla havfrun, hon är ju supergullig och sitter där på sin lilla sten och tar emot den när man kommer. Alltså, och hon är alltså bara 125 centimeter hög. Är hon inte större? Nej, hon är. Det är en liten dame.
Mm. Och det intressanta där är ju att det är ju konstnären. Det är konstnärens fru som har suttit med. Nej, är det det? Ja. Gud, korkad i alla fall. Sen, ja. Ja, precis. Så, och den här lilla härifrån, hon är lite berest, visste du det? Ja, det visste jag faktiskt. Ja. Hon har faktiskt varit ute och rest ända till Shanghai. Där hon har varit med på en liten utställning. Mm. Så det är en liten berest dame. Sen vet jag att när vi åkte en av de här rundorna i kanalen så berättade de att den här stackars härfrun, hon blev kidnappad också. Mm. Hon blev kidnappad eller det var någonting med henne så att i alla fall i vilket fall som helst så var det någon som tog ut. Ja, men det är någon som har tagit hennes, alltså tagit huvudet på henne. Och det har man aldrig hittat igen. Så det är ett annat huvud man har fått sätta tillbaka. Det är ju fruktansvärt. Ja, det är bara... Men vad är det för något? Man kan ju inte bara... Men alltså det är ju för... Men nu när man kommer så ser man ju inte på samma sätt. Men det var ju när man åkte med båtarna från ögon. Då såg man ju. Ja, man gjorde det. Men det är för... Och sen har det också varit så liksom, när man åker och dragar så finns det fortfarande tax-free. Som ju inte är tax-free längre. Men det är ju... Det är, alltså, ja. Ja. Men du vet, jag tycker vi lovar. Om allting funkar som det ska. Så tar vi och turar med våra viewers. Till våren, sommaren och gång. Det ska vi göra. Ja, men du, jag tänker så här att det var lite fakta om Danmark. Alltså det är ju också så att det finns en rätt så väletablerad stickkultur i Danmark. Och det är ju lite därför vi är här för att prata om jättemånga fina garnbutiker och spinnerier skulle jag vilja säga. Och det är väl inte så att det inte är någon som har koll på den där lilla dansk pyn med. Mette, ja. Ja, men närmare bestämt som Petit Net. Hon har väl verkligen etablerat en ny stickgeneration skulle jag säga. Både i Sverige, Norge och Danmark. Alltså, hon är ju vida känd, lilla Petit Net. För herregud alltså vad det har exploderat och det har vi också fått bekräftat att Mette som hon heter har ju verkligen fått dansk stickkultur på kartan. Men för den sakens skull ska vi inte glömma bort Isago, vi ska inte glömma bort Gensk med sina speciella. Det finns ju hur många danska designers som helst som skapar fantastiska mönster. Ja. Men det ska vi faktiskt komma tillbaka till senare. Det är väl, nu har väl ingen missat vårt senaste lårstick har. Nej, det kan ingen ha missat. Följt oss. Tagit oss heter det. Så att det är liksom, det är ju Köpenhamn vi har. Vi är i Köpenhamn. Och vi hade egentligen tänkt att vi skulle göra detta senare så att alla kunde få se just där vi har pratat om det här fina. Det är en väldigt grön stadion och där är otroligt mycket fika, kultur och så här. Men alltså vi blev Nyhamn, vi kunde kolla på slottet och där är jättemycket. Mm. Men i vilket fall som helst så blev vi lite stressade över det här med Omikron. Jag menar, vi vet inte vad som sker. Det är kanske att vi blir stängda igen från Danmark, vilket går rätt så fort. Mm. Så att vi bestämmer. Och Danmark tar ju verkligen detta på allvar med pandemin. Mm. Så vi helt enkelt, vi satt oss ner och kollade upp vad som krävdes vi skulle kunna göra det. Mm. Och det var liksom, man har munskydd på sig på överallt. Och när man går in i butiker har man munskydd på sig. Inne på restauranger. Ja, precis. När man sitter på restaurang kan man precis, ska äta, då får man lov att ta det. Annars och alla restauranger vi var fick vi visa våra covidpass. Ja, vaccinationspass. Så att det är liksom att ta det med allvar. Och, men alltså det finns ju väldigt, väldigt mycket av Danmark som vi har nära och som vi kommer att komma tillbaka till. Vi har pratat om det gör, men vi har museerna. Vi har hur mycket saker som helst. Men därför sa vi, nu fokuserar vi i Köpenhamn, för nu har vi den möjligheten. Liksom. Så... Vi bestämde oss för laddade till tänderna med munskydd och handsprit och vaccinationspass nedladdat. Så. Jag stod där kvällen innan och bara, det var något jag skulle göra. Ja. Jo, men det är så. Alltså att vi tar det verkligen på allvar. Mm. Vi begav oss översundet via tåg från Lund. Vi samlades på centralen i Lund. Och vårt mål var att besöka tre garnbutiker. Det var Woolstock, Ullstedet och Sommerfoolen. Och jag ska säga det rent på skånska, det pisseregna. Alltså det var... Vissa var lite mer irriterade. Oh!
Alltså, det är alltså allmänt vidrigt väder. När man ska gå i Köpenhamn, då ska man bara i strosa. Och så var det så jäkla rulligt. För jag tänkte så här, gud, jag måste ha några. För vi visste att vi skulle ta oss rätt så mycket till fots. Så tänkte jag, då tar jag på mig mina... jag har på rätt så fortfarande snygga springskor som inte har blivit fördärvade. Löparskor med Gore-Tex. Tänker jag ta er dem. Mm. Så jag börjar klä på fötterna. Och jag tänkte så här, jag kan inte gå med mina djupa skor för då kommer hon säga, ska du se ut så där i affärerna? Så jag tog ju på mig boots, vet du. Och tänkte, ja det regnar ju så jag kan ju inte gå. Alltså vad jag ångrar mig. Men oavsett vad. Jag funderar ett tag på hur vi skulle köpa på den. Men alltså det var just det här med att det regnar liksom på det hållet. Ja, men vi har ju tagit rätt så mycket. Så jag tycker att vi smackar in ett bildspel. Ja, men det gör vi faktiskt. Ja. Vi visar vad vi gjorde. Varsågoda! Yes. Ja. Du hade ju sett ut. Du var ju reiselighter. Jag var reiselighter, ja. Du hade kollat var vi skulle, alltså nu hittar vi ju rätt på Köpenhamn. Men det blev naturligt. Man går av på Huvudbangården. Det är liksom det första stoppet liksom i Köpenhamn. Första stoppet inne i Köpenhamn, det är Huvudbangården. Och där, det är liksom bara ett litet bit här fram så ligger den första butiken som vi ska till. Och det är Sommarfuglen. Alltså det är ju, ja. Alltså det var ju lite speciellt där på Sommarfuglen. Därför att, alltså om man säger så att vi var så här. Men jag tänker, ja alltså där har vi varit så mycket i alla år. Och så lite. Vi hade väl, att vi brukar inte in en intervju. Nej, vi gör inte det. Men vi hade bestämt oss för att vi skulle ställa lite frågor till butikspersonalen i alla fall. Och det är så då när vi kom ner, direkt när vi liksom öppnar dörren, för det, man går liksom tre trappor ner. En halvtrappa ner. Ja, som ett par steg ner. Ligger ju väldigt centralt mitt köpman. Precis, bakom rådhustorget. Det tar 5 minuter att gå från tåget dit. Och så bara öppnar dörren och jag tänkte bara... Men vi... Vad är det här? Det var liksom redan när man var precis öppnade dörren, det var en helt annan... Atmosfär. Det var liksom, det var som att bara kliva in i... Det var som att det hade... Alltså det här är nej, jag klädde in i himlen. Ja, det gjorde vi faktiskt. Alltså. Ja, där hade hänt någonting. Mm. Och det fick vi ju faktiskt. Men alltså, ja, alltså det är ju så här. Att när vi kommer in dit så möts vi ju av en otrolig service. Ja. Ja. Och vi tittar så här. Alltså vad har hänt? Vad har hänt? Och servicen var, det var en svensk tjej. Ja. Och... alltså, bra bemannat skulle jag säga. Precis, jättebra bemannat och det var mycket personal och trevligt. Och vi kom in där allan fredag morgon ju. Vi var ju först när de öppnade. Ja, vi stod på det. Men vad jag tyckte var lite intressant var så att då hade vi tänkt att vi skulle ställa, vi hade tre frågor vi skulle ställa till personalen som jobbar på Sommarfuglen. Och direkt så sa de så här, ni pratar dansk stickhistoria, ni är lite intresserade. Ja. Men vet ni vad? Då ska ni prata med vår ägare. Ja, alltså, så det behöver vi. Jo, alltså, ni måste träffa Inga. Ja,
vi måste träffa Inga. Det kan jag säga, det fick vi göra. Hon kom ut där och sa, åh, jag är mitt i att packa order, för de är ju väldigt, väldigt stor webbshop. Ja. Mm. Och så sa hon, åh, det är fredag morgon, jag har jättemycket beställning som går ut. Men, kan inte vi höras i veckan? Och vi stod och pratade med tjejerna där en stund och de visade runt oss. Men vi fick oss till och bokat en intervju med Inga. Mm. Och vi tänker så här. Vi kan inte återge detta härliga mötet vi fick. Alltså, så. Precis, vi har ju spelat in den ska vi säga. Hon pratar på danska, men det går, alltså jag tror faktiskt att det här ska gå bra. Ja, hon är lite skandinavisk tycker jag. Hon är lugn när hon pratar. Mm. Och hon, ja, så att det här kommer att gå bra. Så nu ska ni få träffa Inga, som är Inga Wallö, som är ägare av Sommarfoolen, den mest centrala gårdbutiken i Köpenhamn. Varsågod! Jag går nu. Nu ska du bara vara hjärtligt välkommen hit till podden Garnkärlek. Hej Inga! Hej! Så idag har vi Inga som är en otroligt trevlig dam som vi träffade när vi var på besök i Danmark. Och Inga äger och driver en väldigt fin butik som heter Sommarfuglen. Sommarfuglen. Ja, och det betyder ju fjäril på svenska. Ja. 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 Yes. Så det är ju... Nu ska jag bara... Det var så kul, Inga, för att vi stormade ju bara in i din butik i fredags. Ja. Bara, åh nej, vad fint det är här! Och vad kul! Och så ville vi bara ställa några korta frågor till din personal. Mm. Och så säger de, nej, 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 ni måste prata med Inga, vänta lite. Mm. Och då kommer du, och ni hade ju det väldigt travlt. Alltså, det var fullt upp och ni hade massor att göra. Ja, och då kommer vi liksom in där en fredag förmiddag. Och vi var där nästan när de öppnade. Ja, det var klockan 10 möt och det var ju jättemycket folk i butiken. Alltså, det var ju en fredag i december. Lissa i jul. Vilka ofäkta människor. Men du var så gullig och sa, kan vi inte göra detta i veckan som kommer? Så nu sitter vi här på kvällstid och pratar med dig. Ja. Ja. Tack för att du ger oss den här möjligheten. Jag menar, tack för att jag må vara med. Ja, vad bra. Vi har ju förberett lite frågor ju. Ja. Och en av dem är, brukar vi ju alltid ställa till alla våra som vi pratar intervju med, är hur man lär sig sticka i Danmark. Hur man som liten ung människa lär sig just då vem som lär dig. Så vill du berätta lite om din bakgrundskänsla på detta? Ja. Alltså jag tror att i Danmark det är mycket traditionellt, förmodligen liksom i Sverige. Det är ens mamma eller bestemor eller det är en äldre person i familjen oftast där lär det. Och jag har lärt oss att strikka av min farmor. Mm. Min mor är från Belgien och de strikker på en annan måde. Alltså de har pinnen under armen. Ja. Mm. Og sådan strikker jeg ikke, så derfor ved jeg, at det er min farmor, der har lært mig det. Mm. Men jeg kan ikke huske, hvornår. Altså, jeg har altid kunnet strikke, føler jeg. Ellers end du var jætteliten. Ja, det, jeg kan ikke huske, at jeg ikke har kunnet strikke, så jeg må have været 4-5-6 år, eller da jeg begyndte. Og så begyndte jeg sikkert ligesom alle andre med klæder til min... Bamse og... ja, dog, ja, præcis. Det var sikkert ikke så fint, men jeg havde det hyggeligt med at lave tøj til mine dukker og bamser. Men det var det så likadant i skolan, at de tog upp det då, så ni fik sticka i skolan, eller? Altså, jeg var jo barn på, eller ung på 70-tallet, og i Danmark der fik man vælge, om man ville have tekstilsløjt eller træsløjt. Jamen, og jeg skulle have træsløjt, fordi det var jo bare for de trukke sjæerne, som havde tekstilsløjt. Ja, det var faktisk likadant for mig. Ja, jeg valgte træsløjt først. Ja, og jeg synes, at tekstillærerne, de var så uinspirerende. Altså, det var oftest gamle damer. Nu ved jeg godt, at jeg også selv har gråt hår, at jeg er blevet en gammel dame. Men jeg synes ikke, at det var ikke spændende. Så jeg ville hellere have træsløjt. Ja. Så det gjorde jeg.
Men det kan ju också vara så, Inga, att du kunde ju redan sticka, så du behövde inte gå till sömslöjden. Ja. Ja. Mm. Man lade så många verkliga fula saker på textilslöjden. Om man tittar på den danska sticktraditionen och liksom Danmarks stickhistoria, har du koll på den och hur det är? För det är inte så lätt att hitta information. Nej. Och jag måste också inrömma, jag är inte särskilt historisk intresserad på den måde. Det är det, som driver mig. Alltså, jag är mycket mer intresserad i teknik och i handverk. Men ikke sådan nødvendigvis historien bag. Altså jeg kan godt se, jeg kan godt blive inspireret af en teknik, man har brugt tidligere, men det er ikke det historiske aspekt, der gør, at jeg synes, det er interessant. Det er mere, hvad man kan bruge det til i dag, jeg synes, der er spændende. Så jeg er faktisk ikke særlig historisk orienteret. Men det, jeg tror, det er liksom så her lidt grann, at stickhistorien är ganska nordisk, så den stämmer nog lite som den är både i Sverige, Norge och Finland. Kan du berätta lite om dig själv, Inga? För jag vet ju att du är som hantverk i själv. Jag har en lite broad historia. Jag är egentligen utdannad keramiker. Och det fandt jeg ret hurtigt ud af, at det var så det lidt vanskeligt at starte en keramikproduktion. Jeg var ung, jeg var gravid, og min daværende mand, han skulle flytte til den anden ende af Danmark for at tage sin udbildning. Mm-hmm. Og så tænkte jeg, hvad gør jeg? Så begyndte jeg at strikke. Altså, jeg kunne jo strikke, men jeg begyndte at gøre det seriøst meget. Dels fordi jeg jo var gravid. Jeg ventede jo en lille, der skulle have en masse fint tøj på. Ja. Og så begyndte jeg at gøre nogle af de samme ting, som jeg gjorde med keramik. Jeg har altid været interesseret i farver og stoflighed. Så jeg begyndte jo at sætte farver sammen og lave strukturer og arbejde med forskellige udtryk. Vi brugte forskellige fibre og blande alt muligt. Og lavede nogle, synes jeg selv, ret fine små børnejakker og trøjer og... Og så fik jeg muligheden for at tage en tekstiluddannelse som en tilbygning til min keramikuddannelse, fordi så kunne jeg også få en pædagogisk tilbygning. Altså, ja. Ja, så kunne jeg nemlig også begynde at undervise, fordi jeg så havde den pædagogiske vinkel på også. Så derfor så har jeg er egentlig uddannet keramiker, men jeg har senere i livet taget tekstil ind som supplement. Og det har jeg bare ikke sluppet, siden jeg har arbejdet med tekstil i 30 år nu. Oj, hvor kul. Ja, og jeg har arbejdet med det på alle niveauer. Jeg har været selvstændig designer. Nu har jeg en garnbutik. Mm. Jeg har været redaktør på en vægbutikning med handarbejde. Ah! Ja, jeg har været arbejdet i garnfirma, jeg har lavet designs til forskellige garnfirmaer. Ja. Hvad har jeg mere? Jeg har undervist en del. Jeg har skrevet håndarbejdsbøger. Jeg har lavet virkelig meget. Altså, det bliver virkelig, at vi kommer til byen en dag. Ja. Og vi er der over en øl og en smørbrød, tror jeg. For det her, I er nødt til at tage en overnatning også, for det tager lang tid, det her. Men, det här är fantastiskt roligt att höra, och det finns ju hur mycket som helst. Men idag är det ju egentligen så att vi vill presentera Sommarfuglen för våra följare, som är en garnbutik som ligger in i centrala Köpenhamn. Ja. Och där har ju jag och Susi varit väldigt, väldigt mycket för, skulle jag säga. Men det har hänt någonting där. Men berätta lite historien om Sommarfuglen. Ja. Alltså jag har faktiskt också arbetat i Sommarfuglen för många år sedan, då jag var ung. Och den tidigare ägare, Ditte, hon jokede sådan lite för sjov, om jag inte skulle overtage butiken. Och så bara, nej, det ska jag inte. Jag ska inte ha ett lille barn och ha de der dumme arbejdstider i en butik. Det er det bare. Så det kom slet ikke på tale. Men så blev hun ved med sådan at stikke til mig, sådan hver andet, tredje år eller sådan noget. Skal du ikke, og er det ikke på tide? Og så lige pludselig, så passede det hele bare sammen. Jeg skulle ikke længere være redaktør. Det er ikke en branche, man skal blive gammel i.
Og min datter, hun var blevet stor, hun var sådan set ligeglad med, hvad tid jeg kom hjem om aftenen. Og så flaskede det sig bare, at det passede os begge to. Vi blev enige om nogle vilkår, vi begge to kunne have det fint med. Og så overtog jeg sommerfuglen for 6 år siden. Så jeg har jo købt en eksisterende garnbutik. Og allerede da jeg købte sommerfuglen, var det jo altså det var den fine garnbutik i København, med det store sortiment og udenlandske ting og særlige ting. Og sådan. Så det arbejder jeg også videre med. Det synes jeg stadigvæk er vigtigt. Vi skal have nogle unikke ting, man ikke kan få alle steder. Ja, precis. För det var ju lite så som det var. Är min upplevelse att man kunde hitta specialiteter liksom på garnbutiken. Men vad skulle du säga är er specialitet idag? Alltså det där är helt speciellt med sommarfugl, det är att vi också är specialiserade i broderi. På broderi, precis. Broderi. Ja. Och det är den närmast inte någon butiker där har mer, så det har vi lite för oss själva. Og fordi vi har gjort det i så mange år, så har vi jo også noget faglighed omkring det. Vi har noget viden og noget erfaring, som vi jo deler ud af. Det er ligesom det, altså vi lever af god service og faglig kompetence. Ja, det er bare helt vildt vigtigt. Det er det i hvert fald for os. Jeg ved godt, at andre har nogle andre værdier, men for os er faglighed og god service helt vildt vigtigt. Kunskap og god service, ja. Og det kan jo virkelig, og det kan vi jo skrive under på, som vi blev bemødt sidst. Det var jo helt ljuvligt at se. Men jeg ved jo også, at vi fik jo en liten gåva av dig. Og det var jo så her, at du har jo taget frem et eget garn. Ja. Berätta lidt om det. Ja. Jamen det er jo, altså det er ligesom en mulighed, der er fulgt med i det, at jeg har en garnbutik, den har det godt. Vi tjener penge, jeg kan tillade mig at tage sådan nogle initiativer, fordi jeg har kunder til det, jeg har en økonomi, der gør, at jeg godt kan tage nogle chancer og gøre noget andet. Og det er også lidt unikt for garnbutikker, for jeg tror, der er mange ude i branchen, der... De klarer sig, men det er ikke fantastisk. Men der er bare forskel på at have været i branchen i mange år, og så ligge midt i København, og efterhånden være blevet et etableret navn. Det gav mig nogle muligheder for at skabe mit eget garnmærke. Og det er jo det, altså det er jo det, jeg elsker at sætte farver sammen. Og endelig kunne jeg selv bestemme, hvad for nogle farver, der skulle være i den farvepalette. Og altså derfor har jeg faktisk gjort noget, der er lidt anderledes end de fleste andre garnmærker. Jeg startede med at lave en palet på kun 10 farver. Okay. Og de var helt lyse. De skulle alle sammen kunne blandes med lyst garn. Lige for tiden så halvdelen af alle strikbeskrivninger, det er jo mixet af silkmohair og en uld. Ja. Så derfor lavede jeg en silkmohair i forskellige lysfarver, og jeg har lidt her. Ja, de kommer jo vise hver år også, sagde nummer. Altså nu, jeg har ikke dem alle sammen, men jeg har 10, jeg tror det her, det giver sådan et meget godt billede af det. Altså de er helt lyse, altså de er jo næsten hvide. Og de egner sig super godt til at blande med hinanden, og til at blande med andre lysegarn, så man ligesom kan tone det. Og det er jo det, jeg synes er sjovt, det er, at man kan lege med nuancerne, at man kan blande de her to. Og så får man lige pludselig den sarteste lækre puderrosa, og det synes jeg simpelthen er så sjovt. Det gik jo meget godt med de lyse. Så derfor så lavede jeg også en mørkeskala. Og det er lidt samme princip, at de skal kunne blandes som nu med mørke garner, eller blandes indbyrdes med hinanden. Og faktisk har jeg lavet et eksperiment. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se, men det er blandet af 3 forskellige farver silkmohair. Ja, men var det de 3, du viser os præcis? Ja, nej, det var det, der måske helt. Nej, ikke helt. Det er de her 2 plus... Men en grøn. Det er noget sorts grøn til. Ja, de her 3. De 3? Ja. Og gør du egne modeller også? Det gør jeg, men det må jeg tilstå, at jeg har ikke så meget tid til det, som jeg gerne vil have, men tænker, det kommer. Det kommer. Med alderen, så skal det er så kul, derfor at
vi hann ju liksom inte titta, och det är därför vi ska komma igen ju. Mm. Därför att just det du säger, det här att blanda, om man nu ändå ska dra tre trådar eller två trådar, har de i olika färger. Mm. Och det här tycker jag ju är oerhört spännande. Yeah. Så att vi kommer ju lägga in lite bilder på det här. Och, men du, vi hann aldrig uppfatta, hur många färger har du idag i ditt hem? Alltså, jag har 10 i den här farspalett, och så har jag 10 i efterårspalett. Det är som det är lige nu. Så kan det vara att jag också finner ut att det ska vara en sommarpalett. Eller, ja, höst och vår nu. Ja, det är men och det, alltså, ja, men det är bara, jag synes det kunde vara så fint att lave en hel skala av lyse, för jag kan godt selv lide att strikke med helt lyse farver, och det, så vill jag godt lige kunne tone dem lidt, och lige, alltså, jag synes det är så sjovt att arbeta med de små nyanser, och därför har man brug för någon der laver skalaer som de her. Men du är ju också textilare, så vi hör ju om det här, och det är ju det som är så kul, för det leder ju nästan in lite på vår nästa fråga. Därför att ha en butik, och synnerhet som ni då som har en specialitet, att det ska finnas kunskaper och det ska finnas service. Ja. Det måste ju också vara speciellt att välja de som ska jobba där. Att de måste ha en kunskap i stickning eller broderi. Ja, och det är heller inte alltid... lige nemt, men heldigvis så er Sommerfuglen en butik, man gerne vil arbejde i, hvis man interesserer sig for strik og broderi. Altså, så er det bare det mest spændende sted at være. Så derfor så, altså, vi får virkelig mange uopfordrede ansøgninger. Der er mange, der gerne vil arbejde i Sommerfuglen. Mm. Ja, jeg kan strikke op handen, ja. Ja, du er velkommen. Ja, altså, vi har allerede en svensk pige. Ja, det kan godt være en mere. Ja. Hvor roligt. Du, jeg tænker så her. Når det forandres jo sig, modet og årstiderne og så, Hur inhämtar ni nya kunskaper, ni som jobbar på? Var får ni liksom inspirationen ifrån? Alltså, lige nu så är det riktigt mycket de sociala medier. Mm. Ja. Nej, det var. Alltså, jag vill önska jag kunde säga resa runt i världen, för det jag älskar också att resa. Punkt 1 så gör man ju inte det lige nu. Så därför blir vi hemma. Men jag syns också jag har funnit ut av att Instagram, det är bara ett fantastiskt medie till att hämta inspiration, så jag må indrømme att jag bruger många timmar med min telefon och sitter och kikar på bilder. Mm. Ja. Det är det. Og så, men så jag kan också godt lide att rejse runt och besöka andra verksamheter, andra butiker, små producenter. Jeg får passer ikke en chance for at flyve et eller andet sted hen og se, hvad andre laver. Hvor er det med garnmesser og så? Det er også noget, som Diana vil åke og titte på, eller det finns ikke tid til det? Jo, det kan der godt være tid til. Men jeg synes simpelthen, at de er for kedelige, dem der er i Danmark. Altså så vil jeg til Italien, eller ja, jeg er ked af det, men det synes jeg, at det er for uinspirerende. Det lyder lidt snottet, men det siger mig simpelthen ikke så meget. Jeg tror, at det er väldigt många som trivs med at gå på mässor, därför att då får man ju ett stort utbud. Men du har hela paletten på ditt jobb. Det är ju kanske lika roligt. Då kan jag förstå att det hade varit roligare att åka till Italien kanske. Alltså riktigt många av de brands som vi säljer i Sommerfuglen, de kommer alligevel ikke på de mässor. Alltså. Nej, precis. Ja. Men, så det är inte så viktigt för mig att vara där. Nu när vi sa just det här med olika märken, vad är det för märken som ni har på Sommarfuglen som kanske inte är så vanliga? Skulle du kunna berätta det lite? Alltså det som vi har på Sommarfuglen som inte är sån helt mainstream, det är några små producenter. Vi har något gott certificerat ull från en lille producent som heter Chaos Yarn, en dansk producent. Ja. Som laver sådan ultramarinblå og neon pink, altså sådan helt, virkelig slet ikke min farvepalet. Jeg er sådan her, sådan lidt nordisk kedelig. Men det er bare,
det är sjovt att det är annorledes och det, du kan inte få det alla vägarna. Och det, det är lige precis det där, där gör det intressant. Och någon gång har man ju lige brug för en ultramarinblå, även om man gott kan lide sandfarver och jord. Gällholt sa ni väl? Vi har Gällholt, ja. Ja, alltså jag, alltså jag kan ju riktigt gott lide att ha danska producenter också. Så vi har Isager. Det är vårt största märke och det är vi riktigt stolta av. Det är verkligen dansk kvalitet och också ett gammalt familjeägt firma. Det har alla de värderingar som jag syns är viktiga. Ja. Och det har Hjelholt faktiskt också. Men de har lite kört ja, lite sån i vad skuggen i många år för det har inte varit så modernt med det där mycket rustika strick. Mm. Men så kom Petitnet ju och började att stricka i Hjelholt garn. Mm. Och det är det så också andra designer som gör. Och nu kan de ju slet inte följa med. Och det är ju lite den samma. Det är en verkligt god historia med det lilla spinneri på Fyn som var i somras. Ja. Ja. Jag var på spinneriet och hälsade på. Och det var ju en liten pytte butik men ja. Så många färger och fantastiskt garn. Ja, och så kan jag bara gott lide tanken om att alltså, det är deras egna får. Ja. De uppdrar hyrdehunden till att få fårna in. De klipper selvfølgelig fårna för att bruge ullen, men dem där ska slaktas, de blir spist. Alltså så det, der bliver liksom taget hånd om hele, ja, hele processen. Det synes jeg en riktig god tanke. Ja, det kan jag riktigt gott lide. Alltså, och ni har ju verkligen, jag förstår ju det på tjejerna som jobbar i butiken att Petit Knit, hon har ju gjort Lille Mette, hon har gjort Danmark. Ja, yeah. Det har hon. Yeah. Och det är det ni säljer mest idag, förstår jag. Ja, det är det. Och hon har lige gjort mig riktigt glad för hon har lige sendt en mail för att spöra om hon inte måtte få något av mitt Vallø Fine Silk Mohair i en bestämd färg till ett projekt. Och det kan du tro du må med det. Ja. Du kunde få lite grann. Men du vet, det är ju så härlig marknadsföring för Danmark. Och, och framförallt så tycker jag det Petit Knit gör och det Mette gör det är ju att hon får en ny generation till att börja sticka och tycka det är roligt. Ja. Ja. Ja, men hon har gjort det riktigt, riktigt gott. Alltså det har hon. Ja, det kan jag säga. Och vi är ju själv Petit Knit tjejer som stickar hennes grejer, så vi tycker ju om det. Men du tror också att ni samarbetar med lite olika designer som är danska, va? Mer än Petit Knit då? Ja, alltså som tendensen är lige nu, så är det faktiskt så att designerna de blir ju sålt hos de respektive designer på deras hemsidor. Man köper en uppskrift hos en designer och så går man ner i sin garnbutik och säger jag vill gärna stricka den här. Vad har I där passar dertil? Och så är det ju vår faglighet kommer in och vi säger vi kan föreslå det eller du kan blanda de två eller alltså kommer med några förslag till vad det är möjligt. Så det är faktiskt inte så många alltså vi har inte så många samarbete nu, nej. Nej, alltså det är faktiskt kun Petit Knit och Isager som vi har printuppskrifter på. Allt annat det köper man online. Ja, precis. Och det är inte nya nu att det är så det. Ja, och det är ju skett in för de sista 3-5 år. Alltså det är ju det är plötsligt. Ja. Och det där är ju det där tycker jag är spännande också därför att det som vi har upptäckt lite grann det är ju att de danska designerna de har ju sina egna sidor. Det är ju inte alltid att du hittar dem på Ravelry. Nej. Nej. Och det vet jag inte varför det alltså Ravelry det är inte, jo att det är många där följer det i Danmark också men det är ju inte blivit så stort som det är alltså i USA där det är ju helt oundvärligt. Ja, men nu i Sverige är det jättestort. Är det det? Ja, men det kan också vara att det kommer till Danmark. Jag vet det. Nej. Alltså jag bor det faktiskt heller inte, må indrømme. Nej, det gör inte det. Nej. Alltså, jag har en profil, men och jag säljer också några av mina egna designs där. Ja. Men jag vet inte, jag blir inte så inspirerad. Det är för mycket märkligt man ska igenom för att finna det gode. Ja, men vi ska lära dig det när vi är på byn. Ja, det kan vi när jag kommer till København. Du, drömmer du om något speciellt när det gäller din butik? Eller är det liksom att bara få det att rulla? För ni har ju också en stor webbutik. Ja, ja. Alltså, jag drömmer om att få mer plats. Ja. Och få en större butik. Mm. Ja. Mm. Alltså min dröm, och det är bara en dröm, det blir förmodligen aldrig till något, men man må ju gott drömma lite. Ja. Så ska jag ha en stor butik
hvor der står en DJ nede det ene hjørne, og spiller lækkert musik, og så skal der være en barista, der sørger for, at der bare altid er den bedste kaffe. Ja. Det kommer det. Ja, altså det vil elske. Og så du vil kaste ud den bredvid der. Du får sagt, at ni får flyt, og så kan vi tage den. Ja. Ja. Altså, vi mangler faktisk plads. I og med, at webshoppen er blevet så stor en del. Altså, det er jo op på hver halvdelen af vores omsætning, der kommer fra webshoppen nu. Ja, så kanskje skulle meddele det også, at även, ni skikker jo även til Sverige. Så at ja, det gør vi. Vi skælder på en webshop, og det skikkes jo. Så bare, og det er PostNord vanligt. Hvad er det? 50? Det er PostNord. Ja, jeg mener det omkring 60 danskere. Ja, præcis. Mm. Men det og så går det snabbt. Altså det er ikke ja, det er jo ikke, det er faktisk ikke en stor forskel på hvad det koster at sende altså i Danmark. Ja. Men vi gör så här att vi kommer ju lägga ut dessa länkarna här inga så att det är shop och vi kommer visa bilder också kring affären och butiken och så det är ju jättekul. Men du, nu är vi lite nyfikna på, vad har du på dina stickor idag? Var det det där som du visade precis? Alltså jag har ju dels den här. Mm. Ja, den är en nele sweater från Gregoria Fibers. Ja. Kender I hende? Jeg kender ikke alls til mønster. Nej. Men jeg ved, jeg tror hun er spansk. Ja. Men alle hendes beskrivninger er også oversat, og hun har en meget nordisk stil, så de er ret populære i Danmark også. Og hun havde jo lavet den her, som er i tre tråde silk nu her. Så den passede jo perfekt til, at jeg kunne teste mit eget garn. Hvad jeg sådan ikke helt... Den er strikket i drejet ret. Det tager så lang tid. Men jeg tænker, den skal med på juleferie, og så bliver den sikkert færdig en gang. Så er jeg også i gang med noget andet, og det er meget spændende. For det er et nyt valøgarn. Jeg skal have lavet lige nu, så har jeg bare en prøve. Men jeg synes, vi savner et stort, sådan lidt tykt, altså meget fluffigt. Ja, men samtidig let. Det er spundet virkelig let. Ja, det er ren merino-uld. Så der er ved at lave en vest. Eller en slipover. Og det er min egen opskrift, for det er jo nyt garn. Der er jo ikke nogen, der har lavet eller beskrivninger til det endnu. Så det arbejder jeg også med. Oj. Men der skal tegnes. Og finde med mange strenger på. Ja. Lige nu ser den sådan her ud. Så der skal lige regnes lidt og tænkes også. Det bliver ikke ideelt. Men det var spændende. Men då, helt pludselig så står vi ikke bare med at du har en jättefin, flot garnbutik i Danmark. Du er også stickdesigner. Ja. Mm. Och det här ska vi finna ut på vad det är för något och så ska vi lägga ut lite länkar till dina designs. Ja. Alltså vi har faktiskt inne i webshoppen där är det helt alltså uppe i menybjälken ett punkt där heter det heter uppskrifter på dansk, men det är ju beskrivningar. Mm. Och där kan man köpa PDF beskrivningar. Och många av dem, de flesta av dem kan man köpa utan garn också, för du bara så hämtar du bara ned den PDF beskrivning du vill ha. Mm. Men du, jag tänkte på det, vi glömde säga det här, när du tog över garnbutiken här på Sommarfonden. Så när det vi reagerade på, det var att helt plötsligt var butiken väldigt ljus. Ja. Ja. Och du har ju berättat vad som hände under corona för dig. Alltså jag återtog ju en fin gammal garnbutik som hade existerat i 35 år. Ja. Og den var meget elsket af kunderne, så jeg var også lidt forsigtig med at gøre noget, men det var bare ikke rigtig min stil. Den var sådan lidt sådan engelsk tung i det, på en hyggelig, fin måde, men det var ikke min stil. Og jeg er mere til den lyse nordiske stil, og så har jeg været i Japan et par gange, og så tænker jeg, ej, altså det går ikke. Der skal ryddes ud, der skal være lys og luft og enkelhed og... Og så begyndte jeg også at tage flere og flere japanske produkter hjem, og det passede bare så dårligt ind i den der gule butik med alt for mange ting, så der blev bare ryddet op. Og så fik vi jo lidt hjælp, kan man sige, sidste år, da corona gjorde, at vi var stængt i en måneds tid. Og så gik vi ellers bare i gang med at male, og
købe nyt inventar og nyt lys. For det er jo det er vanvittigt vigtigt, når nu jeg går så meget op i sådan nogle bitte små nuanceforskelle, så er der nødt til at være lys, så man rent faktisk kan se forskellen. Så nu har vi fået sat altså nyt lys op i hele butikken, der er så tæt på dagslys. Præcis. For ni ligger jo ned i fjellet. Ja, ja, vi ligger lige 2 trin nede, så... Vet detta här, det var precis detta vi kände när vi kom in i butiken. Wow, det har hänt. Ja, precis. Och det var känslan. Så mysigt och så trevligt. Och du vet, alla kommer ju hitta dit nu som ska till Köpenhamn. Och den sista frågan vi har idag, den har vi ju alltid den med. Den har vi alltid med. Ja, vad är ditt bästa sticktips till oss som stickar? Det bedste, det er bare at være modig, kaste dig ud i det, og det der med strikkeprøver. Ja. Bare gå i gang, og så være indstillet på, at det ikke er alt, der bliver godt, og at man skal pille op og begynde forfra. Men det er meget sjovt bare at gå i gang. Altså, få noget på pindene. Ja, kom i gang. Ja. Og så, ja. Ja, jeg laver også virkelig mislykkede ting, der skal pilles op og aldrig ses af nogen. Og... Men jeg får det gjort. Altså, fordi hvis jeg skal bare sidde og lave prøver, jeg kommer aldrig i gang. Jeg skal bare afsted. Ja. Ja. Just do it. Just do it. Ja. Just do it. Det där säger ju ganska mycket om dig och din butik. Just do it. Yeah. Och det är ju precis så det är. Precis. Jag tror att vi får stoppa här, därför att vi kan prata en hel dag, Anna. Yeah. Vi kommer ju hälsa på dig snart igen. Det är det. Vi ska också något att tala om nästa gång. Ja, ja. Tusen tack för att du har låtit oss komma in här. Ja, välkomna. Historia. Och vi kommer länka till detta, så tusen tack för idag. Tack. Tack för hjälp. Tack för hjälp. Ha det bra. Ha det så. Hej. Just det här att få sån kontakt med någon, alltså en människa man inte känner, där är vi igen, det är ju garnet och vår kärlek för det kreativa som för oss samman. Och så sa hon, åh, jag vill gå på byen med och äta smörbröd. Så vi ska ju träffa Inga igen. Ja. Men alltså Inga är ju mer än en butiksägare. Ja, hon är ju verkligen en entreprenör och en kreatör. Ja, absolut. Och konstnär skulle jag säga. Ja, det är jag precis. Och det berättade hon väl också att hon är utbildad keramiker. Mm, mm. Jag tror hon berättade i intervjun att hon var utbildad keramiker. Eller berättade hon det för oss sen? Ja, jag tror hon. Ja. Hon berättade i intervjun också. Mm. Alltså, vad vi uppskattar är så, alltså vilken varm och oerhört givmild och trevlig person hon är. Alltså, ja. En alltså, fingertoppkänsla för service skulle jag vilja säga. Skulle jag också vilja säga. Ska vi prata lite om det här garnet hon har tagit fram?
Alltså vi, hon pratade lite grann om det själv. Mm, jo, det var, ja. Men det här är ju extra mysigt också när hon fattar liksom att vi är... vi tar honom så här. Att vi kommer prata om hennes garn. Så sa hon, då ska ni testa det. Såklart, det där uppskattar vi jättemycket. Hon har tagit fram ett garn som består till 75% utav fine cashmere och 28% mulberry silk. Alltså... Och hon berättar ju lite grann om det här i intervjun, att hon har valt att göra dem i årstider. Och än så länge har hon vår och höst, som hon sa. Mm. Och alltså, jag är helt jävla galet förälskad i detta. Och det finns ju 18 färger detta. Ja, tror jag. Och de kostar, jag tror det var 74 danska de kostar. Mm. Och det går att beställa från sommarfugeln. Det är inga problem, för de skickar ju med Postnord till Sverige. Ja, men det är ju det som är så ljuvligt. Alltså, det kostar ju inte mer. Alltså det är ju danska skäm, men ändå... Nej, men det blir, 60... samma, det blir samma pris ungefär som ett... Nej, det skiljer lite. Ja, men ish. Mm. Och sen var det prototid som är 60-någonting. 69. Ja, men det är ingen konstigt. Jag menar, vi har pratat innan att jag också... Men det är ju himla kul, därför att i Ingas butik så finns det ju alltså så mycket att välja på. Och det här var ju en sak, och det här är lite kul. Därför att jag har ju sökt att jag ska hitta ett komplement för att jag ska kunna använda mitt Patagonia. Mm. För jag vill ha det mer än 22 masker till 19. Här har mitt komplement. Ja. Men det som var ännu roligare det är att Inga ju inte bara har sitt eget garn, utan hon har Knitting for Olive, alltså hon har Isagon och hon har, alltså vad har Sandes, hon inte? Hon har faktiskt allt som behövs. Behövs. Hon sa, vi har ju det som våra kunder vill ha. Och hon rättar också där, för det finns en del kunder som kommer ner till henne som de vill sticka, till exempel en petit nit. De allra flesta vill komma för att de vill sticka. Men då vill de sticka den i den färgen med det garnet. Det är inte som du och jag som bara, wow, liksom hittar på egna blandningar och kombinationer. Utan det var väldigt så här, jag vill sticka denna, det garnet, den färgen. Och det är ju rätt intressant, precis det här som Inga säger. Då säger jag så här, jag har hantverksgarn hemma. Mm. Jag vill sticka en zipper jacket, och det ska jag ju göra. Ja. Och så har jag varit lite så här, ska jag ha en sån här eller? Ja. Då säger Inga så här, du Helene, var med och testa Knitting for Olives. Vad ska vi säga, vad är det nu det heter? Jag tappar det hela tiden. Kompatibel cashmere. Och detta är en tunn tråd som är 187 meter på 25 gram. Så vet ni, det här är min nästa stickning. Och då sa hon, ja men det är klart du ska göra. Har du det ljusa hantverksgarn? Ja det har jag. Mm, fint. Hon visste ju direkt vad jag skulle ha. Hon vet vad hon pratar om liksom. Detta är ju inget billigt garn. Men det blir ju alltså så otroligt, otroligt härligt. Men då jag tänkte på det. Alltså den här aha-känslan vi fick när vi går in i sommar och där vi känner oss bara så lyckliga, det förklarar ju Inga så tydligt vad det är som har hänt. Pandemin drabbade, vi gör om, jag har länge tänkt att jag vill måla. Ja, men bara utnyttja tiden till det. Ja, men alltså hon gör ju det för att hon vill modernisera. Mm. Och det, för jag tänker på, vad var det vi egentligen kände för sommarfuglen innan? Jo, det var att det var lite old fashion och gammalmodigt. Precis. Inte någonting, alltså det passade bara inte riktigt oss. Nej. Men nu kommer ju det himmelrikt. Ja, visst gjorde vi det. Jag menar, det är ljust och fint, och ni ska ju få se bilder på detta. Alltså fantastiska garnaffären mitt inne i centrala Köpenhamn. Alltså, vilken uppryckning de har gjort alltså. Ja, och det är ju som, de har inte bara stickningen utan de hade även brodyr. Alltså, för det berättar ju det att det är en gammal broderi, alltså hand med brodyr också. Och det är ju massa brodyr också där, men det är liksom modernt brodyr. Ja. Alltså, Alltså vi blev ju nyförälskade, och det kan man ju bli när man har haft en sån här lite sliten period, så kan man bli lite nyförälskad, och det blev det ju. Det är så som ett litet förhållande. Ja, det blev faktiskt lite så. Men det som jag fascinerar så oerhört mycket med Inga,
det är ju det att hon inte bara är keramiker och butiksägare. Hon är ju verkligen en hantverkare. Ja, det är hon. Hon kan ju hyra många grejer som helst. Ja, finurlig i sitt sätt att tänka och ta fram. Och jag menar, hon har skapat mönster som ska passa till vad de har i butiken. Mm. Och hon hittar liksom... Och hon har, finns ju på Ravelry och hon finns ju på det. Men vi kommer komma tillbaka till Ingas design. Men jag vill ju nämna det här som du säger med broderin. Alltså hon är ju oerhört duktig på att plocka fram broderi på tyg. Alltså kuddar i kors, alltså på ett oerhört snyggt nytt sätt. Och det finns ju bilder som rullar här som ni får se. Men vi säger nu, alla vägar i Köpenhamn bär till sommarfonen. Ja. Och det tycker vi, och den ligger ju på Vannkunsten 3. Och vi lägger länkar till både Sommarfuglens hemsida och webbshop. Precis. Och till Ingas design och adressen. Yes. Så kommer ni till centrala Köpenhamn, ni kan hur lätt som helst få er mak och virra runt lite. Ja, och det är ju en pub, sen prätar en pub. Ja, precis det skulle du säga. Om det är så att man känner så här, åh, familjen vill ju inte göra det. Men då kan de fika lite, finns ett bageri en liten bit ifrån. Och så kan du springa in på sommarfuglen, du kommer att bli helt förälskad. I promise. Men vi hade lite svårt för att skilja oss från att gå från sommarfuglen. För att vi var, som sagt, lite nyförälskade. Ja. Men vi fick ju ta våra apostlahästar och så skulle vi gå en bit. Ja, vi skulle ju gå upp till Ullstedet, det hade vi bestämt. Precis. Och Ullstedet ligger liksom en promenad på Ströget, man vänder av och sen så tar man den, liksom, det delar sig. Till Norrport. Ja, ja, och det är till Norrport. Och det kan man ju om man vill, från Sverige, så kan du ju hoppa av direkt. Men här valde vi en gång. Ja, det gjorde vi. Och då åkte vi upp till Norrport. Och på Norrport ligger ju även... Jag gick, ja. Och på Norrport ligger ju även Torvehallarna. Typ saluhallarna. Det är två byggnader man kan få. Antingen så köper man någonting, eller så kan vi sätta sig och äta också. Då. Och här får vi ju... ska jag skicka in en liten, här har vi en liten hälsning för oss när vi är utanför Torvehallarna. Nej, det har jag glömt. Hade du glömt det? Kom här. Kom här. Ja. Hallå. Alltså, vi är dammat. Hur går det? Torvehallarna. Det betyder att man är och myser och tar det lugnt och rekryterar och så här. Danmark är ju mer än öl. Danmark och mer än Tivoli. Mycket, mycket mer. Det är vi i Torvehallarna heter det. Det är ett helt underbart ställe med fullt med mat och blommor och frukt och specialiteter. Helt underbart. Och det är jättestor... vad heter det? Saluhallen. Precis. Det är två Torvehallar, vad heter det? Så här har vi varit och ätit jättegott. Och nu ska vi vidare till nummer tre. Vi ska faktiskt vara ärliga nu. Nummer tre. Mer om detta i avsnittet. Det var ju lite kul det där när vi hade käkat och fick lite ny energi. Alltså för att vi behövde lite ny energi, va? Och jag sa bara, jag ska ha sån här typisk dansk fisk. Ja, då fick du ju frikadeller. Fiskefrikadeller. Ja, ågbröd. Ja, alltså så himla gott. Mm. Och vi satt där och sen gick vi runt. Och för att Danmark har ju också allt det här som handlar om blommor. Och de är extremt duktiga florister. Och Torvehallarna, utanför Torvehallarna så har de ju torghandel också. Men du hittar ju allt ifrån lilla fredagsbuketten till gurkblomman. Ja, och kransar och så som det var nu till jul. Köpa julgranar och allt vad det var. Men då skulle vi till Ullstedet. Där var jag, det var inte så länge sedan jag var där. Det var innan pandemin. Men det är också lite nytt. Det där har de också gjort lite nytt ju.
Jag hade ändrat lite och så här på sin inredning. För innan hade de en soffa man kunde sitta och mysa. Men det fick ni inte plats längre. Den hade nog fått plats för lite hyllor och garn. Ja, one away. Ja, och det, men det som är intressant för Ullstället är att de har ju otroligt mycket garn. Alltså det är garn. Men de har liksom en hel vän i sagor. Det är liksom alla kvaliteter. Jag tror de sa att det saknades en. Ja, det var den tjocka balken. Tjocka balken, ja. De har ju otroligt mycket stickor och bara bambustickor. Bara. Och men fina japanska. Ja, alltså jag tror faktiskt de är bra. Jag tror inga som det också när jag tror också de gjorde det. Men det som jag tyckte var lite kul, det var lite yngre personal på stället. För att det visar ju sig att de hade bytt personal. Mm. Det fick vi ju veta lite senare. Yeah. Men det var en ung P som stod där som hade på sig en helt otroligt vacker förallstickad tröja. En väldigt, väldigt, väldigt stickkunnig tjej som berättade lite grann om dansk sticktradition och hur det ser ut nu. Ja, och då ville hon ju nästan dela in just de här deras kunder som kommer dit i tre olika segment. Just det. Och det är ju de här som då som alltid har stickat, som vi. Som alltid har stickat, som är rätt så kunniga och villiga, och som hon också då som stickar Fair Island och så här. Som är så kunniga. Och sen har vi då de nyvaknade stickorkarna som liksom har kommit till på, shit, det här är ju så roligt, hur kan jag varit ifrån? Jag har ju gjort det innan, ja. Och även den här tjejen här på Ullstället, hon berättade att det är liksom, de kommer dit med sin beskrivning, jag vill sticka i detta garnet, i denna färg, precis som beskrivningen säger. Och det var ju petit. Det var petit nytt. Så jag tror jag fick veta så typ att 85-90% av det som folk kommer in och liksom vill ha hjälp med, det är petit nytt. Och sen så har vi då den tredje. Det är ju de här unga stickerskorna som är helt nya på det. Struntar i mönster, de bara kör. De köper ett garn som de tycker är fint. Gärna något som hon uttryckte, lite billigare garn. Och sen bara stickas. Det är mönsterlöst. Det bara dras på. Så att det är ju, alltså just den här kreativiteten och viljan och våga att inte, vad händer om det går fel? Det gör ingenting. Ja. Och jag gillar ju den tanken. Jag gjorde ju så på 80-talet liksom. För att då hittar man något garn man tyckte om. Som ja, men då köper man mycket garn och handlar med sin, eller jag då när jag handlade med mamma i matbutiken, så hade man något sådär fluffigt akryl. Och så fick man det och så, ja, och det är lite roligt att den kommer tillbaka, för det handlar ju om generationsgrej, det är helt klart. Men de här nyvakna stickarna, alltså där är faktiskt väldigt många av mina kompisar som har sagt, nej men jag har stickat den, alltså jag kan, ja nu när du stickar så, ja men jag kanske skulle. Och så kommer de dagarna som inte har jumperstickor. Ja men alltså precis, men där, alltså de har ju moderniserats mycket, men men vi uppskattade också det, den träffen vi hade med dem på Ullstället. Men vi började få lite traut. Vi hade ju lite kort med tid, helt traut. Därför att vi hade ju en bokad intervju. Yes. Där vi faktiskt skulle filma. Vi skulle närmare bestämt ta oss cirka 35 minuter på promenad. Och vi skulle ju kunna ha åkt metron, men den var lite stökig och man skulle ner och det, alltså det kändes som att ni gjorde en sån här bananloop runt halva Köpenhamn. Så vi tänkte, vi hade ju bestämt oss för att gå, så vi hade ju, du hade ju till och med tagit en gammal 90-talsrygga som du har velat slänga så mycket som visar sig helt. Alltså det är ju den här ryggsäcken vi har när vi är på semester, som man liksom pular ner allting man ska ha som handbagage. Där fick vi plats med vårt stativ, jag och Asa på kameran. Och så sa Susie, ja men det är så nära, vi var ju uppfriskade i sinnet efter allt vad vi hade ätit och druckit till lunch. Vi tar och går, säger hon. Jag hade ju lovat att vi skulle kunna ta en taxa. Ja, precis, en taxa skulle. Är inte det konstigt förresten? I Danmark, det är väl det enda landet i världen som inte säger taxi. De säger taxi. En taxa. Ja. Det är väl konstigt. Ja, men jag hade ju lovat dig det, men när vi väl började promenera. Ja. Så såg ju ingen taxa. Där kom ju ingen taxa. Det var ingen taxa. Och vi skulle alltså gå hela vägen till Woolstock. Och Woolstock är ju trevligt. Och vi kommer tillbaka till det. Men det regnade
Och det var nu denna kvinnan började tjura. Men det, alltså, det var lite synd om det. Du hade fått på dig fel skor. Och sen, dunjacka, det bara regnade. Och det regnade rakt. Jag hade fått på mig min sån här jacka, har nu ute och går med hund. Och alltså, vatten har visat, det bara rann. Vatten bara rann utanpå så här. Och så en mössa på huvudet. Så. Alltså, jag tror inte att jag var, för det hade varit snö precis dagen innan. Det var, ju snö, hade, det var ju snö i Skåne. Ja, och så jag hade inte räknat med att det skulle regna, så jag var inte klädd för regn. Nej, det var, men det, alltså, det är ju så dumt, för att det kan man ju kolla. Man ska ju inte pipa av regnet, men så här såg det ut i alla fall när jag pepp. Alltså, vi hade i alla fall inte tur med vädret. Kolla som det snöblandat ösregn snöar. Men, jag skulle säga ut på tur alldeles. Ja, ni ser, hon kan pipa om hon vill. Ja, jag ber om ursäkt. Alltså, nej, det ska men det är inte kul att bli blöt och rakt igen. Och det är ju nästan så det gör ont. Ja, men det är så tråkigt. Ja. Men oavsett, det hjälpte ju till att vi landade på ett oerhört mysigt ställe. Ja, alltså där kommer vi in och så öppnar dörren och där är varmt och i butiken och det är liksom hygglig stämning, bra musik, det är så lite blues där i bakgrunden så och där är så lugnt, alltså bara så lugnt, verkligen lägrade sig i den här Woolstock-butiken. För nu hade vi ju hamnat på Woolstock. Woolstock, ja, precis. Och Woolstock är ju då en kombinerad, det är en gångbutik, men man kan ju även fika där och vi blev bjudna på glögg och goda kakor. Och ingen dålig glögg hemma. Nej, alltså vilken glögg. Och det var ju så himla gött när man kom in där. Kan jag bara så, kan jag få hänga den här någonstans bara så att och jag så, liksom. Ja, och ägaren då Louise som bara, men jag hjälper er. Kom här, ska ni få hänga här. Kom en liten hängare. Ja, lägg er och vänta här så de kan torka. Ja. Alltså det var ju så härligt. Så där satt vi fick möjlighet att värma upp oss lite på den här goa jordgubbelakrisken. Jordgubbelakris var det. Jordgubbelakrisken och så lite småkar på trä. Så att det var ju väldigt, väldigt härligt. Men vi hade ju bestämt att vi skulle intervjua. Vi hade ju bestämt att vi skulle få intervjua Louise under vanlig öppettid. Men alltså, vi började göra det, men vi var tvungna att bryta för där var sånt omlopp på kunder. Aj, det var redan in. Och Louise hade ju till och med tagit in, hennes vanliga personal hade blivit sjuk. Så hon hade tagit in en annan dame som skulle hjälpa till. Och hon var så mycket. Så kär hon var. Men vi var tvungna att bryta. Och då, så vi satt oss ner och stickade lite så här och myste istället. Men det var ju rätt så kul, den här kvinnan som vi träffade där. Som var så omtänksam och mysig och hjälpte oss med att man. Och jag sa så här, alltså, jag känner igen dig. Det sa du rätt. Ja, jag sa det rätt. Alltså, har vi träffats du och jag? Hon bara, ja, så. Så sa hon så här, ja. Har du varit på Ullstedet? Hon hade ju nämligen jobbat på Ullstedet innan. Men slutat där. Ja, jag tror hon har gått. Ja, men hon höll på med några kurser och utbildningar. Och det visade sig att det vi kände på Ullstedet var lite annorlunda. Det borde också på att de hade ju bytt personal. Ja. Och det de också berättade, som inte jag visste, att Ullstedet har en ganska stor butik och hela sin webbshop. I Lyngby. Så det fick vi veta när vi sitter här. Och den här kvinnan, hon hade sagt så här, ja, jag var här och satt och fika och mös hos Louise en gång. Och jag tyckte det såg som hon hade så travlt. Hon hade det bråttom. Mycket att göra. Så jag sa, kan jag hjälpa dig med något? Och det har blivit så att det är ganska många som kommer till Louise och vill hjälpa till. Och säger, men jag kan hjälpa dig lite grann. Så. Ja. Därför att det är ju en stor, det är ju ganska besvärligt att det är besvärligt. Det är nog roligt, men det är två olika saker att sälja igång och att servera ett café. Precis, men jag tänkte faktiskt att allt detta kommer ju upp i intervjun med Louise. Så ska vi bara gå rakt in på intervjun? Vi gör ni ska få träffa henne här, för när vi kom fram till att detta funkar inte, alltså det var så mycket pling och plong i dörren, så sa vi, nu tar vi det lugnt, vi sätter oss ner och stickar, du servar dina kunder
Och sen låser vi och sen kör vi. Ja. Hon stänger nämligen klockan 4 på fredag. Mm. Så vet ni vad? Här kommer Louise. Varsågoda! Vet ni? Nu är vi i en häftig garnbutik som heter Woolstock och som ligger i Köpenhamn. Som ni förstår så är vi på besök i Danmark och här har vi gått genom hela stan för att komma till den här butiken. Och här är Louise. Hej. Som driver butiken. Och vad som är så häftigt med den här butiken är att det är kombinerat med ett café. Och inte bara café med kaffe och te. Utan vi har fått lite vin och nu är det ju glöggtider. Så vi har till och med druckit glögg. Vi har lite frågor till Louise som vi ska ta här idag och som vanligt så är vi lite intresserade av alla hennes egna traditioner, sticktraditioner men även Danmarks. Så det ska vi ta. Så tack så mycket Louise för att vi har fått komma hit. Vi provade just att spela in men det var ju så välbesökt här. Så vi, alltså det gick inte så vi fick stänga av och nu kör vi en gång till. Tusen tack för att vi fick komma hit till din fantastiska butik. Vi har ju följt den här butiken på Instagram, woolstock.dk. Och vi kommer ju länka så ni kommer att se vad det är. Och det är mycket för att ni är Instagram-vänliga. Ni delar med er. Ni är roliga som vi säger i Sverige. Och det betyder ju show. Det är en fantastisk butik. Men jag tänkte så här, ni ska få lära känna Louise. Men först så börjar vi med att säga så här. Den danska sticktraditionen har vi försökt hitta liksom information om. Men den går liksom ihop med Sverige, Norge, Färöarna, ja, Grönland, allt. Så vi får inte riktigt rätt på det. När du då tänker på dansk sticktradition eller dansk stickhistoria, vad är det för dig? Det är, som du själv sade, blandat samman med den nordiska stricktraditionen och strickhistoria. Och nu pratar jag långsamt. Det är och bra. Jag kan försöka prata svenska. Det är bra. Så jag bättre förstår. I Norden har man ju strikket för att vi har det kallt. Just det. Och vi strikker för att vi inte kunde köpa strik, alltså tillbaka i historien. Så måste man strikka själv. Och jag tänker på min farmor när jag tänker på den strikketradition. För hon, liksom många i sin generation, har strikket till hela sin familj. Just det. Och när hon var färdig med att strikka sin svetter, eller när hennes man hade slidt den svetter hon hade strikket upp, der var huller på skuldrene eller på albuerne, så tog hun og travlede den op og strikkede igen. Ikke noget med at bruge tid på at lave et garnnøgle, nej, men strikkede direkte fra den gamle sweater. Så lavede hun tøj til børnene. Så for mig så det handler bliver det om, liksom. Det bliver genbrugt. Det var genbrug i gamle dage. Og det er jo ret så. Alltså det är lite vad som har kommit tillbaka i hög grad. Ja, i hög grad. Folk efterspör absolut hos oss. Ja. Genbrugsgarn, vi har genbrugsbomull och genbrugsull. Och det mister lite av elasticiteten, för när det har varit igenom något, blir brukt igen och kvärnats och lagt nya tråd, så är det inte så elastiskt. Vi har ju ull som ju när det inte är genbrug så är det dejligt elastiskt. Man kan se den är squishy. Mjuk. Blød og squishy. Ja, just det. Men genbrugsuld, det er dejligt blødt og varmt, men det er ikke så. Det er lidt hårdt, ja. Just det. Ja. Og, men på andra sidan, när man, som exempel jag som stickar mycket islandströjor, så när en islandströja är använd i 2-3 år så är den som bäst. Så att återbruk är ju inte fel. Nej. Utan tvärtom. Fantastiskt. Ja, för det brukte, när du har brukt ull, så får du slitt allt det där krasser av. Precis. Och något av lanolinet blir vasket av. Ja. För lanolin är ofta det som folk synes. Just det. Tycker ja, krasser. Ja. Just. Och så är den nordiska tradition hänger ju samman med att fiskardamer strikker till deras män.
vi ha den historien? Ja, den vill vi höra. Ja. Nu har jag ju hört den, men ta den igen, för den är ju jätteintressant. Det är lite tragiskt och dramatiskt, men det handlar också om kärlighet. Man sträcker sig till den man älskar, för hvis man mister ham på havet, så hvis han blir funnet, så kan de se, så kan man genkende ham. For du kan ikke kende en mand, når han har ligget i havet i to uger, og endelig så dukker han op igen. Ja. Og hvor kom han fra? I gamle dage var der jo ikke noget, der hed DNA, eller man kendte alle, og det var bydele rundt omkring bygderne. Så hver landsby havde sit mønster. Det har man i Island, på Færøerne, alle de steder, hvor der har eksisteret, hvor man har levet af at fiske. Just det. Jeg tror, de kommer islandske mønstre og færøske mønstre kommer af, at man skulle kunne genkende manden ude på havet, hvis han faldt over. Men altså det er jo som du siger, det er jo en oerhört tragisk historia egentligen, men samtidigt full av kärlek. Yeah. Så det är ju jättemysigt. Men din egen sticktradition, hur började den? När började du sticka och vem lärde dig att sticka och så? Jag startade när jag var omkring 8-9 år och jag lärde det av min farmor, för man kan inte lära det av sin mor ju. Nej, men mamma lämnar sig inte. Det är bättre med bästa föräldrar. Ja, men så är det. Ja, och min farmor strikkade meget. Ja, ja. Hon hed Magda och jag önskade att uppkalla min strikkecafé efter min farmor. Ja. För nu var det henne, där var skyld i att jag var så glad för att strikka. Men så sa min datter, som var 20 år på det tidspunkt, hon sa: "Nej, mamma, du kan inte kalla din café för Magda." Nej. Det betyder så kommer bara gamla damer. Ja, just det. Det ska vara internationellt. Sade hon. Det var det. Och det lyssnade jag till. Jag tänkte hon har nog rätt. Men det är ju rätt liksom. Men det var Magda. Jag tror det är dansk-tysk. Magda. Som lärde dig att sticka. Ja. Och då var du lille. Ja. Och jag lärde det också i skolan. Men så kunde jag det allerede ju. Ja, just det. Og det gør både piger og drenge, dengang jeg var barn i skolen. Hvad hedder de dog? Der lærte jeg det ikke. De lærte måske i den klub efter skolen, som i Danmark hedder fritidsklubben. Fritidsklubben. Ja, SFO'en. Der kan de vælge at lære det. Dengang var vi tvunget til det. Men det var jo samme for os, Susie og mig. Vi lærte det. Det ved nu i afsnit 1, så berätter vi om hur vår stickhistoria och hur vi lærte oss. Og den er väldigt lik din. Men när du då lärde dig att sticka, vad var det som fick dig att fastna i det? För då stickade du på jumperstickor, va? Ja, det gör vi i 80-talet. Ja. I 80-talet. 80-talet är 80-talet. Undskyld, ja. 80-talet. Ja. 80-talet. Ja. Där stickade vi mohair-svettrar. Just det. På stora gardinstänger. Ja. och det var med stora armar. Ja. Lingeærmer. Pingvinærmer. Når vi i Danmark hedder de flagermus. Flagermus, ja. Flagermusærmer. Og så var det med halsen, der gik ned. Ja, just det. Og neonfarver. Ja, men det stemmer, det er opfarger. Og det var, vi visade bilder, synes jeg, på detta i vårt avsnitt 1. For det var jo precis samma sak för oss. Kornblått, knallgrønt, knallgult. Ja, så var det. Men så, og det er jo det samme, vi ser i dag. Ja. De unge, dem der ikke har været i 80-tallet, de synes det er cool. Ja. Neonfarver, ja. Store grafiske mønstre, som vi også havde. Azteca-mønster, ligesom. Ja. Kan I huske det med frønser og Azteca-firkanter, der gik sådan der? Ja, just det. Det var jättemycket sådan. Det er mycket. Men det var også då du började sticka. Men det här med din garnbutik, hur kom den till och varför blev det en garnbutik för dig? Varför startade du en garnbutik? Jag startade en garnbutik fördi det har alltid varit min dröm. Och jag blev fyrad som journalist. Jag har arbetat som journalist. Just det. Och i Danmark är det många journalister där blir fyrade fördi magasinerna går dåligt. Och det är inte så mycket press idag. Alltså det är nej, folk vill ju inte betala för det de läser. De läser det gratis online. Men din utbildning är? Ja, utbildade journalister har arbetat. Alltså utbildning. Utbildning. Ja. Och så i 10 år jobbade jag på samma ställe. Ja.
Och så fick jag sparket. Mm. Och så stod jag där och hade mistit mitt arbete. Och så gick min kärste fram mig. Så jag mistade jobb, mistade kärlek och mistade bolig. Ja. För vi bodde samman, vi skulle sälja vår bolig. Allt, och så hade du små barn. Allt mistade jag. Och du hade små barn? Små, ah, de var 19 och... Ja, de var så pass. Ja. Så, men det där med skulle man själv försörja sina barn och bo i en stor by, det är dyrt. Ja, det är klart. Och jag hade mistat mitt arbete, jag var skräckslagen, så jag låg selvfølgelig i första stilling i ett par månader. Och så, ja, det var hårt. Ja. Men så var det heller inte så mycket jag kunde miste vid att utföra min livsdröm, för allt hade jag mistet. Mm. Det var inte något att riskera. Nej. Så nu var jag så riskerna var så små så att du kunde lika bra satsa. Ja. Och var det naturligt att jag det skulle bli? Jag var helt nöjd. Ja. Ja. Och var det naturligt då att det skulle bli en garnbutik? Det var drömmen. Det var min livsdröm. Mm. Och när du då står med din livsdröm. Men livsdrömmen var en garn. Café. Ett garn, ja precis vad jag skulle säga. Ja. Och vad var tanken då med att kombinera garn och café? God tid. Ja, det var för att folk skulle komma hit och mysa och sitta och sticka och hygge sig en längre stund. Mm. Alltså vilken god idé. Och idén handlade om att jag älskade garnförrättningar. När jag var ute och resa försökte jag alltid att finna garnförrättningar. Ja. Och det har sådan en särlig stämning. Ja. För det har med alla farverna. Ja, man vill se och hända märke. Och det duftar ju inte riktigt något, måske lite får. Men, men det är en god stämning i en garnförrättning. Ja, precis. Det är bara också något annat. Det är alltid allt för travlt. För travlt, ja. Ja. Mm. Det är för många människor det. För, och när det blir din tur, så ska du skynda dig. Jag ska ha... Och så syns jag att det manglade ett ställe där man kunde i god ro och med sätta sig ned och kika på garn och besluta sig stille och roligt med en kopp kaffe. Fantastiskt. Mm. När var detta? Vilket år var det? Ja, men jag var ung. Jag snackade med min farmor om det som allerede i 20'erne, 22 måske har jag varit. Mm. Att det, jag fick en idé att det kunde vara en god idé att kombinera. Café och garnfärg. Men när började du din garnbutik? Nej. Det gjorde jag för 3,5 år sedan. Det är 3,5 år sedan. Ja. Så jag blev fyrad för 4 år sedan. Ja. 4,5 år sedan. Ja. Mm. Och, men när du då står där och så ska du välja garn, du ska välja inriktning, du ska välja, alltså specialitet blir egentligen kombination med café och garn. Men hur startar då din tanke för att få just den butiken du vill ha? Hur tänker du för att välja garn och leverantör och lokal och så? Det är liksom humlebin där inte vet att den inte kan flyga, så visste jag heller inte att jag inte kunde sälja garn. Men jag visste inte vad jag skulle göra. Jag tog på garnmässa. Ja. För att se utvalet av garn. Jag visste gott vad utvalet var, för jag var ju själv garn. Just det, du var ju köper. Ja, just det. Så ville jag gärna, jag trodde det var smart att ha något garn som ingen andra hade. Ja, just. För jag tänkte det måste vara dejligt som kunde komma in och se något garn de inte har sett för. Just. Det ville jag själv synes var dejligt. Ja, så är det ju. Att det inte var det samma som jag hade sett i den andra förrättningen. Problemet med det var bara att jag sørgede för att få kontaktet nogle italienske firmaer, som jeg havde set, når jeg var ude at rejse, som jeg var glad for, Mondial for eksempel. Og blev forhandler af dem og fik alt garnet hjem. Jeg vidste ikke, at man skal have opskrifter for at sælge garn. For sådan har jeg aldrig selv strikket. Nej. Jeg købte garn, som jeg kunne lide, og så fandt jeg en opskrift. Ja. Men de fleste vil gerne finde en opskrift og købe noget garn. Er det så, det fungerer i dag? Ja. Mm-hmm. Og hvis de så, de tør ikke købe garn, uden at de ved, hvad de skal lave med det. Mm-hmm. Og jeg synes jo, jeg købte jo garn, fordi det var flot, det var en god farve, det føltes blødt. Like it, Og måske fordi jeg kunne strikke ud fra hovedet. Altså det behøvede ikke en opskrift. Just det. Men her opdagede jeg jo så, da jeg åbnede, at hvis jeg ikke havde nogen opskrifter, så kunne jeg ikke sælge noget garn. Hvad fik du gjort der? Så lavede jeg nogle opskrifter. Så lavede du opskrifter. Så blev du designer også? Så var jeg nødt til at blive strikdesigner også, ja.
Det var inte, det där men var du hade haft många flinke väninnor som också har strickat som du har kunnat ta hjälp av. Ja, jag har goda väninnor, men det är sjovt nog inte riktigt någon som strickar. De broderar. Ja. Så de har hjälpt mig med att brodera. Jag vet inte, har du varit ute på vår lilla gästetoilett? Nej. Jo, den ska vi visa sig. Ja, där är massa broderier. Den har min väninna lavet. För det var där jag var i gang med att öppna förretning. Just. Där hade jag inte tid till att sitta och brodera. Nej. Så det gjorde de för mig. Den kommer vi visa på en bild. I promise you. Mm. Så när du startar så går du igång med din dröm. Och så börjar du köpa en garn. Och så upptäcker du, nej shit, jag har inga mönster. Nu börjar jag göra mönster. Mm. Vad händer sen då? Det här med café, var det naturligt i Danmark? Du behöver inte massa tillstånd och sånt från myndigheter. Ah. Eller hur är det med det? Jag är glad för att jag är journalist. Och jag sa många gånger när jag gick igång. Jag förstår inte hur folk som för exempel öppnar pizzerier i Danmark och kommer från en annan kultur. Inte känner det danska systemet. Hur gör de? För jag hade svårt med det. Du hade svårt, ja. Ja, det är mycket byråkrati. Det är det. Många ting som ska vara i orden. Ansökningar till olika tillåtelser. Uteserveringstillåtelse, alkoholtillåtelse. Allt möjligt. Men jag tror att det var... Fick du ha det innan du började? Eller? Jag hade 7 månader. Ja, 7 månader, ja. 7 månader som fritstillning från mitt arbete. Ja. Hvor jag arbetade hen emot att öppna. Finna lokaler, alla möbler, förhandla, köpa hem från Kina, min mulepose, sådana nogle ting. Och det var sjovt. Du blev lite kedlig. Det var sjovt. Där visste jag inte vad det väntade mig. Men. Nej. Men vad var det? Vad snackade vi om där? Vi pratade om att det var så, alltså, om det tog lång tid för dig att hitta, alltså, med alla tillstånd och sånt. Ja, det var det där var. Det var så svårt. Det var så svårt. När men det hjälpte mig att jag är journalist. Ja, jag förstår det. Det är mycket research i det. Ja, men jag förstår det. Och det där med hurtigt att kunna sätta sig in i ett stoff. Utan att vara expert, och jag var inte expert. Nej. Och jag hade inte råd till att ansätta advokater eller några andra experter, så jag måtte göra det. Du fick bara lita på att du fixar det. Och sen öppnade du din butik. Men det kan inte anbefales. Nej. Nej, det ska vi inte rekommendera. Nej. Anbefales. Anbefales rekommenderar. Jag rekommenderar. Men du har ju också en kulturell bakgrund. Visst har du jobbat på Louisiana? Jag tror att för det jag har jobbat i Louisiana där jag var ganska ung. Ja. För jag är från Humlebæk, var Louisiana ligger. Just det, just det. Dels förstår jag svenska. Ja, det är bra. Ja, för det är nära Sverige. Ja. Och dels så fick jag en utbildning i estetik. Just det. För det är konsten och möbeldesign. Jag fick i alla fall en klar förnemmelse av att det är mycket viktigt hur omgivelserna är. Alltså inredningen. Är viktig för ens välbefinnande. För nede på Louisiana har ni varit där? Ja. I love it. Ja, yeah. Alla älskar Louisiana. Yeah. Det är sådan en dejlig stämning. Yeah. Och det är dels på grund av kunsten, för det är det samma med garn. Yeah, farver över det hela. Just det. Farver gör folk glada. Ja, yeah, det är sant. Och så dels på grund av at det där design. Dansk, nordisk design. Det gör folk glada. Så det är ju din bakgrund som hjälper dig när du startar. Men först startar du en annan butik. Men nu har du landat där du vill vara. Ja, här blir vi. Det har lovat min medarbetare att vi inte ska flytta. Nu ska vi inte flytta för det är ganska besvärligt. Vad skulle du säga är er specialitet eller din specialitet i den här butiken? Ja, men det är den goda tid. Att man har god tid där, inte någon stress. Nej. Utan ta dig den tid du behöver. Ta en kopp kaffe och fundera. Mm. Och då blir det ju kanske inte så många spontana köp, utan du köper det du vill ha. Det blir många fler. Det blir. För det påverkar innan. När folk har tid till att sitta och sträcka och snacka och se vad hinanden laver. Ah. Liksom på Instagram, så blir man ju inspirerad av andra. Det var också en av idéerna, det var ett sted där folk kunde dele deres hobby. Altså, jeg vil meget gerne skabe noget socialt. Det er også derfor, at jeg har 0 computer.
Det var ju väldigt spännande. När man kommer hit här så kan man inte tänka sig, hit åker jag och sätter mig och jobbar. Nej, här får du inte ha computer på detta stället. Ja, men får prata istället. Ja. Och det gör folk, för då, du har en hobby tillsammans. Mm. Så det är alltid något att prata om. Fantastiskt. Och man är ju nyfiken. Ja, just det. Vad är det den andra strickar? Detta har vi ju upplevt idag. Ja. För att när vi kom hit här så är här både erfarna stickare, nya stickare, alltså otroligt blandad kompott. Och är du bara modig och säger så här, vad stickar du på? Mm-hmm. Och det gör ju vi stickare per automatik. Vad stickar du på? Vad gör du? Vi söker den danska stickhistorien. Vänta lite, ska jag googla och hjälpa till? Här kommer någon in som sitter och stickar en stund och så börjar man snacka. För att vi hittar ju alltid samtalsämnen. Så du har ju verkligen lyckats med den specialiteten du ville ha. Du, det krävs ju också en del kunskap att driva butik, att ha butik. Och nu ska du ju ha kaffe och fika och vin och allt vad du nu har. Hur har du skaffat dig liksom all kunskap? Jag är en gammal dam. Jag har jobbat som tjänare, jag har jobbat som kock, jag har jobbat som ung, har jag jobbat som allt det som jag ska bo här. Så hela mitt liv har varit en stor utbildning. Så om du är ung och du jobbar som tjänare, du tänker jag kommer aldrig bo i det här. Eller om du jobbar med i ett köken som medhjälper. Jo, kanske du kommer bo det för. Det gör jag. Och så du har samlat hela din livsutbildning egentligen i den här butiken. Tillsammans med min farfar, med farmor. Ja. Fantastiskt. Nu ska jag tjuva lite här på mina... Men du, när du då ska välja... för att jag ser att man behöver ju sticka upp liksom, för att det ska synas och finnas och så. Så att dina kunder kan se. Mm. Var hittar du din inspiration till vad du ska sticka eller vad du ska visa för kunderna? Var kommer den inspirationen ifrån? Den kommer från modebildet, modevärlden... på gaden, i utställningsvinduerna, förretningarnas utställningsvinduer, men också Instagram och Pinterest, mycket Pinterest, men Pinterest är inte så med på moden. Nödvändigtvis, det är svårt att se om det var sista års mode eller den års. Ja, det är svårt att säga. Men jag kan gott lide följa olika magasiner som har catwalk videor från catwalken. Det är ju alltid strikt. Ja. Alltid. Och nu de senaste åren. Och så kan man ju, så, det är ju sjovt att tänka, det kan jag lave selv. Ja. Det, och det gör vi så hernede. Men det kan också gå den andra vägen. För vi har det upplevt att vi har strikket något i något garn som en designer, en dansk designer, så efterföljande har uppgivit. Det var faktiskt den där. Du, och det där är ju intressant. Därför att vi har pratat jättemycket om detta, att vi tycker att förr har det varit så att stickarna har härmat konfektionen och modet ute. Vi tycker det är tvärtom nu. Mm. När Susie och jag kom till Köpenhamn så hade vi förmånen att vandra och gå en ganska lång bit hit. Vi var runt inne i centrala Köpenhamn och när vi går förbi modebutikerna så ser vi att den där Jag tror Petitnit i hög grad har påvirkat de danska designerna. Absolut. Och hon har selvfølgelig också påvirkat av dem, men det går bägge vägen. Men jag tror inte vi kan säga att vi vet inte vad som är hönan eller ägget. Men det vi upptäcker när vi tittar på konfektionen, hur de säljer, det är att de har inte lika god kvalitet i sina garner som vad vi har. Nej. Som väljer själv. Alltså, hvis man är garnsnopp så sträcker man ju, känner ni ordet snopp? Push. Hvis man er det, så vil man kun have naturprodukter. Men vi er ikke, her hos os er vi ikke push, fordi akryl og polyester har også gode egenskaber. Og blandt andet gør det garnet billigere, så alle kan være med. Er det vigtigt for dig at skabe en garnbutik for alle? Jeg har næsten forstået det, når jeg tænker. Det er meget vigtigt, fordi jeg ønsker også, at alle kan føle sig velkomne. Og det handler om, at jeg brænder for at gøre noget mod ensomhed. Jeg kan selv i perioder have ensomhed. Jeg er uden partner nu. Så når man er alene, så er man måske ensom. Men hernede, hvis man har en hobby til fælles, så kan man da i hvert fald, mens man er her, føle, at der er nogen en tilhørighed. Et sted at høre til. You wanna go where everybody knows your name. Ikke? Yeah. Det er jo den
Det där är en jättefin tanke det du säger. Det för att, och det har vi pratat om innan, det här med stickcafé och alltså, i Sverige kallar man ju när man träffas efter butiken har stängt, så kanske man sitter och stickar i butiken. Yeah. Eller så bildar man ett kompisgäng och så åker du ett bekantskapsgäng och så åker du och stickar tillsammans. Och du behöver inte då, i vår upplevelse, vara speciellt duktig. Utan så länge man kan prata om garn och sitta, så kan man vara i sin egen bubbla liksom. Mm. Och ändå tillhöra någonting. Mm. Så det där är ju riktigt intressant. Så är det nämligen bättre plats till alla. För det är själv den måske lite extrovert. Ja. Som inte, alltså, talande kan vara en del av ett fällskap. Absolut. Med bara att sidda och smila och hygge. Ja. Och allt, det finns plats för alla. Du, det här tycker jag är jätteintressant. Och det där slår, Jesus och jag, vi har ju pratat jättemycket om detta. Att det här är viktigt för oss. Att alla får finna plats. Du, jag tänker så här. Nu gör du mycket egna design. Men har du några danska designer som du samarbetar med för din butik? Eller det är din egen design och sen säljer du mönster för andra? Eller hur går det till? Jag har inte något samarbete som sådan, men jag är mycket begejstrad för alla de stora danska designer, och jag har skrivit en klumme i dansk blad som heter Alt for damerne. Ja. Det känner jag, men det är mycket känt dansk magasin. Bara en lille klumme, och varje uge har jag skrivit om alla de andra designer, inte bara själv, men de andra. Ja. För det är så många duktiga danska designer, och jag jag är säker på att vi inte konkurrerar med varandra, för vi utfyller var en eller annan nisch. Och det är plats till oss allesammans. Absolut. Alltså, för det prövar jag att föreställa hur många svettrar man som, hvis man strikker meget, så kan man nog strikka många svettrar på ett år, ikke? Så en design är alltså inte nog. Nej, det är det verkligen. och man vill ju också byta. Sen kan det ju vara så att vi kan väl inte säga annat än att Petit Nit är ju en jättekänd dansk designer, men du har ju också Isager som är en jättekänd designer. Hon har varit med, men de är olika nivåer, så det är olika typer av stickning, och det är tryggt. Ja, du har lärt dig Berger, och det finns ju hur mycket som helst i det. Och vi kommer ju prata om andra danska designer, eller många danska designer. Du, Lise, nu vill jag jättegärna få lite tips utifrån din garnbutik. Och våra tittare, följare, prenumeranter eller vad man nu kallar det, kommer ju få se fantastiska bilder från din butik. Men då vill jag också ge oss lite tips, för du har ju udda garner, tycker jag. Eller fantastiska färger, och det är ju mycket utav det danska som för oss är mycket färg. Men berätta lite grann, ge oss lite stricktips. I Danmark är det ju mycket populärt för tiden att stricka med sån något garn där själv skiftar färg. Just det. Som det här, det heter Mistivo, det ser sån här ut på nögle. Just det. Heter det också på nögle på svensk? Nystan. Nystan. Och vi gör det, vi stickar pröver upp. Och det är ju inga små pröver ni gör. Alltså, det är ett helt nysta. Ja, det är ett helt nysta. Hel nysta. Alltså titta här bara. Alltså är jag inte bara så snygg i detta? Ja, det är din farver. Det är min farver. Och det här är Sussis farver. Ja. Och jag är bra på danska. Och så har du nästan en cardigan. Du kan göra en cardigan med sju. Just det. Sju är den som heter Mistivo. Och så den här vill jag visa. Ah. Det är sån vårt design ser ut. Vi laver ett mycket lille format, ja. För vi vill hellre stricka än vi vill läsa. Det är riktigt. Så det och är enkla mönster. Och enkelt. Så man köper ett sånt här litet som ser ut som ett vykort. Mm. Och så öppnar man den in i ja. Och där är uppskriften. Vi är nödt att lukta den, för ellers har folk ju bara läser den bara. Ja, just det. Så det är lukket. Det är Amrit som vi stod och snackade om. Just det. Så är hon lite med. Det har vi sett henne. Ja. Så här, det här är liksom, det här är ju nisch skulle jag säga. Men om man vill ha den digitalt, vad gör man då? Så kan man gå in på vår hemsida och under uppskrifter. Ja. Där hittar man dem på dansk och engelsk och tysk. Ja. Inte svenska. Nej. Men det är det samma som dansk. Det är nästan samma som dansk. Och de som säger att de inte kan det, de kan höra av sig, så ska vi hjälpa er med översättning. Eller kom hit så ska vi hjälpa. Ja, precis. Det är hörntal. Det här är bra. Kolla här vad smarta de här är. Men visa lite garnerna här, för du har tagit fram lite härliga garn tycker jag.
Den jag har. Nej, men så underbar. Det är mohair. Och det är toppceller. Det är din toppceller? Ja. Mm. För den här är som tre tråd silkmohair. Just. Liksom, liksom tyck. Som tre tråd silkmohair, men kostar ingenting. Nej. Vad kostar den på den? Den kostar 53. 53 danska. Och det är du kan då göra en så här med bara fyra nystan på en sån för 53. Mm. Det här måste ju ungdomarna älska. De älskar det. Just. Ja, för också många petitnits uppskrifter är med två eller tre trådar silkmohair. Mm. Den kostar 1000, 1200. Ja, precis. Och det har ingen unga. Det kan de inte. Om de strickar två månader. Mm. Och det är så istället så gör man en tråd av den här och så en tredjedel av prisen. Så det, ja, det är därför. Men där var det ju, vi snackade om garnsnopperi. Mm. För liksom när du köper strik hos butikerna så är det ju akryl i. Och det är där alltså också i den. Det. Och det är ju med till att hålla prisen nede. Ja. För var det rent mohair? Hur mycket akryl är det? Där är 60% mohair och 40% akryl. Och den löper 30-40. Just det. Ja. Så den är en blandning. Ja. Ja. Och det är designernas strick också. Mm. Men dem som tänker att vi vill kun ha naturgarn, de går ju ned och köper Isabel Marant eller Ganni eller och så kikar de inte i nacken. Nej. De checkar inte om det är rent, för det är det inte. Nej, det är ju ofta när man köper. Nej, det är det inte. Och det är för dyrt. Men detta är din storsäljare, alltså. Den finns ju fantastiskt. Det är den jag har på, och den finns i alla färger. Ja, och den har du då blandat och gett. Mm. Och har du en strickuppskrift på den också, eller? Ja, jag vill visa för dig. Jag har... Ah! Alltså, den är väldigt simpel. Det är sådan en begynnervänlig en på pin 15. Pin 15? Ja. 15. Är detta samma? Det är den samma modell, bara några andra färger. Och man kan ju alltså också lave den ens färg. I en färg? Ja, så ska du bara bruka fem nystan för och det. Du ska. Här har vi brukt 7 färger, så det är ju 7 nystan. Mm. Och så här har vi brukt 10 färger. Mm. Så där köper du 10 och så kan du göra 2. Ja, just det. En till dig och en till din mamma eller kompis. Mm. Men vad härligt! Det är den där heter Woolstocks Christine, så det är också en av våra egna opskrifter. Och så vill jag visa dig, det är ju vår favoritgarn. Det är inte topseller, för det var den andra, men den vi allerbäst kan lide. Mm-hmm. Det är ekologisk. Och där kan vi tala garnsnopp, för det är ekologisk, gott certificerad, Ökotex, molest free, och så den bara. Så, den är fantastisk. Ja. Vad kostar ett sånt här i förhållande till annat? 42. 42? Mm. Och den löper... Tycker ni är billig? Det är därför jag älskar Mondial. Som är det italiensk firma. Och Adriafila också italiensk. Och det är det samma med dem. Ja. Det är bra priser. Ah. Alla kan vara med. Men du, vad behöver du om du ska sticka en sån här? Ja, det behövs ju två av var av de här och bara så en av dem här. Ja, just det. Mm. Det är för så det är ungefär 12-14. Mm. Ja. Men det är ju inte mycket pengar. Nej. Men du, när du gör design, tänker du att det ska kunna passa nybörjare? Ja. Det är så du tänker. Ja, jag tänker jag ska fitta in på den nisch som är... enkelt, kort och nämnt. Just. Och det är för att vi har alla de andra, vi har mycket bra designer i Isager och Petit Nit, Anne Wenzel. Just det, I love. Ja, jag älskar också Anne Wenzel. Fantastiskt. Och där är många som har andra nischer. Där är någon som har mönsterstrick som det är speciellt. Där är någon som är liksom petitnit uppifrån ned på rundpinn. Jag laver något annat. För varför ska vi lave det samma? Ja, men det är väl bra. Ni är ett komplement till varandra. Du, vi ska börja runda av. Men ett så jag vill veta. Vad har du på dina stickor just nu? Och om du fick välja att sticka bara till dig själv, vad vill du sticka då? Hvis jeg
kun skulle strikke til mig selv og ikke til min butik, ja, så vil jeg strikke Anne Wenzel. Alt det, hun laver. Altså, alle gange vælger du Anne Wenzel? Jeg elsker den. Jeg synes, ja, det er så smukt, det hun laver. Og de er altså utroligt. Så det skal utroligt. I lige kolla ud. Ja, og det kommer vi faktisk også prate om. Hun minder lidt om norske Rauma Garn. Det er lidt det samme. Ja, lidt det samme deres stil. Det er meget stilsikkert. Ja, det er snygt. Med fine strukturer, ja. Jättefina strukturer. Jag håller helt med det. Och jag tänker att jag kommer också sticka hennes. För nu har jag gjort mina designs. Ja, just det. Nu kan jag snart... Nu kan du snart bry dig om dig själv. Mm. Och det gör inte att vi har också hennes design i vår butik. Mm. För så kan vi sälja garn. Så kan ni ibland. Mm. Och så vill jag visa vad jag har. Ja. Jag sticker med cashmere lige nu. Den där, är det den här du stickar i? Nej, det är den här. Det är cashmere tweed. Wow, vilket garn. Men jag gör en... Men vad är det? Är det Mondial? Nej. Jo. Jo, det är Mondial. Mm. Mm. Alltså det här är ett garnmärke som inte jag riktigt alls... Jag har träffat på det någon gång, men inte. Men du, det här var ju fantastiskt mjukt. Det är 100% cashmere. Vad stickar du till dig själv då? En lille bitte bluse, fördi... Jeg har lavet design, så man har råd til at lave en cashmere bluse. Ja. Så det er så lidt garn som muligt. Mm. Bare 600 meter på 5,5. Så det er 3/4 ærme, ja. Både hals eller rundt hals eller høj hals, det bestemmer man selv. Ja. Man skal nok købe lidt mere, hvis det er høj hals. Ja, det er så klart. Og kort liv. Mm. Og så kan man selv bestemme, om man vil lave ravlan eller på siden. Så det du tänker är när du sitter med den, det är att man ska kunna ha liksom... Ja, det nyttar inte något att leva en kämpe in i cashmere, för vem har råd? Men det är något du själv också skulle vilja bära, va? Eller? Jag går inte igen för tiden. Ja. Jag har också fått en genbro, vi snackade om. Ja, hållbarhet, ja. Jag har en genbro också från Mondial Cashmere, som kommer fra modeindustrien. Mm-hmm. Så alle de store modehuse, for eksempel Fendi her i 2018, svorede, at de ikke længere vil brænde deres tøj og tasker. Nej. Så nu i stedet så genbruger man den cashmere, som ikke blev solgt. Just det. Mm-hmm. Og så har vi fået cashmere genbrug, og det er også lækkert. Fantastisk. Og så er det billigere. Ja. Det koster 100 kroner, sådan en her. 164. 24 gram. 25 gram. Mm. Ja. Alltså det är mycket, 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 mycket. Du, det sista innan vi avslutar, för nu det är snöa massor där ute och vi måste bege oss hemma. Ja. Men om du skulle få ge ditt bästa tips till stickare, vad skulle det vara? Det mest kedliga tips, det är och bästa. Lav en strikkeprøve. Det ska vara bare en lille en. Det behøver ikke at være 10x10 cm. Du behøver heller ikke at vaske den først. Det synes jeg ikke, man behøver. Det bare man skal bare være sikker på, at man finder det rigtige pindestørrelse. Just det. Og rammer strikkefastheden. Og det var som en af dine kunder, som også hjælper dig i butikken, og bare kom ind her og hjælpte til idag. Hun sagde så her: ja, men om det ska vara 14 maskar, lägg bara upp 16 eller 18 och se och sticka en sån här bit. Bara ett litet stycke. Ja. Och när du så har mål på det lilla stycket, ja, så skiftar du pinnen och strickar vidare. Ja, just det. Och så du trävlar inte upp. Nej. Och startar förfra. Du finner, du skiftar pinn till du hittar den rätta. Och det ska vi väl ändå säga att många av oss som stickar gör precis så. Vi gör en liten kortet. Mycket bra tips. Ja. Men Louise, jag har också en annan tips. Ja, ta den. Gör det om du är nybörjare. Ja. Så ska du välja något som du kunde tänka dig att benytta. Alltså gå i. Använda. Använda. Mm. Ja, något som du önskar dig. Mm. För om du gör karklud, okay, den till köknet. Disktaser, ja. Disktaser. Om eller, du gör det. Grytlappar, ja. Nej, då är det är lite kuligt. Nej, just det. Och det där är ju intressant. I vårt avsnitt nummer 5 så pratar vi om stickningens fördelar för psykisk ohälsa. Alltså hur mycket man kan må bättre av att sticka. Och då är det en forskare som heter Betsan Corkill som berättar just det. Skaffa dig ett mjukt garn. Alltså ett mjukt garn. Ja.
i en färg som du tycker om och sticka i stickor nummer 4, säger hon. För då har forskningen visat att det är inte för tungt och inte för tjockt, inte för tungt, utan det är precis lagom. Då kommer du lyckas med din stickning. Ja. Jag plejer också att anbefala om man bruger 4 eller 5. Ja. För 4 och 5 är det nämnaste att lära det på. 4 är min favorit. Det är det som jag lärde av min farmor. Ja, perfekt. Du, nu måste vi runda av. För du har ju stängt butiken. Ja. För du har öppet till 4, va? Ja, bara om fredagen. Bara om fredagen. Mm. Annars har du öppet till 6. Onsdag och torsdag till 6. Ja, just det. Om ni vill kika för hit vill ni ju såklart. Det är precis som vi säger att alla vägar bär ju hit till Woodstock såklart i Köpenhamn till Jaktväg nummer Jaktväg 183. Ja. Och vi kommer såklart lägga alla länkar till så att ni kommer hitta Louise och hennes fantastiska butik. Tusen tack för att vi fick komma hit och dricka glögg, vin, och vi fick en prövkage, eller vad heter det? Vi fick en smakprövkage. Smakprövkage på en citron. Ja, den var fantastisk. Tack, tack. Tusen tack för tack idag. Tack så mycket. Då säger vi så, over and out. Tack för detta. De har ju ett fantastiskt, eller hon har ett fantastiskt Instagramkonto. Ja. Med sin stjärna Ann-Britt, ja. Ann-Britt. Som ju, alltså de har riktigt roliga inlägg därifrån. Ja. Och det kan inte missas. Så sök Woodstock på Instagram. Men jag tycker det är intressant att hon har gjort så oerhört många stickmodeller. Alltså jag vill inne och titta just på hennes egen hemsida, eller på Woodstocks hemsida. Det är så 65 modeller. Och det är liksom då från dyra garner till liksom hela spektrat. Det är stora stickor, det är små stickor, det är lätt stickat, det är mer där det behövs monteras. Mm. Alltså, ja. Det är en annan stil än vad sommarfolen har. Det är det. Och framförallt så finns det ju, alltså det finns ju något för alla. Finns det något för alla? Så här ser vi ju spannet oerhört mycket mellan Woodstock, Ullstedet och sommarfonden. Att man får liksom, det finns något för alla. Men jag tänker ju så här också, att det var så härligt när vi pratade med Louise. Man märker ju att hon brinner ju på samma sätt som Inga gör för sitt ställe, men de kommer från olika ställen. Helt olika bakgrund också. Så när vi packade ner efter vår intervju så var vi ju så nöjda. Och jag hoppas, och vi hoppas ju att ni också har haft glädje av att möta de här damerna. Och jag skulle också vilja säga det, så åk dit och titta. Och samma där, adress och länkar kommer ju i börsen. Yes. Alltså efter det sent med oss så var vi ju extremt trötta. Nu skulle vi ta oss hemåt. Det var verkligen dags att ta oss hemåt. Och så vi tog metron, alltså tunnelbanan, mitt inne i Köpenhamn. Alltså det var så coolt, jag har aldrig åkt den. Men vi åkte dit och vi tog den. Och tanken var ju egentligen att vi skulle gå på Tivoli
Men ni fattar inte hur mycket folk där var på Tivoli. Alltså, nej, jag var fredag, eftermiddag. Mm. Alltså man hygger sig lite på det viset. Man umgås på Tivoli. Mm. Där var julmarknaden också. Så att, det var tanken att vi skulle bli. Jag var tittad på den bara, nej. Vi var ju ganska trötta. Men vi sa så, vi lämnar ju inte Danmark utan att göra det som man gör när man är i Danmark. Mm. Vi hade skuttat runt där och nu behövde vi få lite mat i magen. Yes. Och då äter man ju dansk pölse. Och vet ni vad? Nu har vi skuttat runt i Köpenhamn och vi har inte ens berört danska stickdesigner och dansk designer överhuvudtaget. Ja, vi tar det nästa avsnitt. Vi tar det nästa gång. För nu är jag så jävla sugen på de här korvarna som vi ska äta. Vi ska visa alldeles strax. För vet ni vad? Det här var vårt sista avsnitt för i år. Det var Danmark del 1. När det nya året klingar in, då kommer ni få Danmark avsnitt 2. Och tills dess så är det to be continued. Mm. Så har vi lite att slå i. Vi har lite att stå i. Det blir... Ska vi se? Titta vad vi ska pyssla med. Tack för det den gången.